Ja, vi får att vi har gått där. Han är ur Ronavik. Vi drar fram ner till dist mellan nummer 2 och 3 och i landskapsingene och i bättre deltene och i fotbollen. Och till är NSOI och Hape som färra. Jag spelar här om några få minuter. Spelarna har varit av vattnet och gått löt, men är farner av vattnet natter och vi väntar på där innatter helt kött. Och stövande ut han att heter Teline som ligger närmast fyra att bjöa Ådalin och KUIA. Men det är ett glopp upp till suveräna Ådalin KUI som har vunnit allt här till. Och KUI är så hinner med i fjörden i det och spelar mot Skala. Men Johannes Jakobsen, distren mellan Hesberg som i löten är främst och avgörare till Ådalin. Han har sjående stor antydning. Först och främst för Hesar Parstanar, men eisne för KUI och annars eisne två lig som tar avvärsta Sucha och i måte kvar norrön Gustav Brynja till att göra sig galdande i Ådaströn. Vad väntar du vid slädeste vi kunde få här i den? Ja, men så här var det ju gå gången att jag KUI så kommer ser linjen på 2-5 stin 18-4 så att vi måste som första tanka säga att Jan Lager för lite till och lite just på linjen och ställa sig på må efter Sigurnon. Ja, och vi har det är väl så läs att KUI har en atlas. Det är inte trubblan nu det för helt i Skala, men som gången nu är så har det vunnit sort i sommar för en öl att transferant i ören för en akkurat. Så att det lägger gods upp till att hesen distren må bliva en underhållande distren att ja, det är samma galdan för Berlin. Det skulle vinna om det skulle klara lite i Källarvärn och Chaka och som ser fram i. Så att och jag tänkte att det är nästan vill säga prestation det är väl spelande och så att ja, och kan stöja mig till att detta blir en fin underhållande. Ja, och här är för så vitt goal-lösningar till att spela den här distant. Jag vill se här är Anchen Vinter, en lite låt som vi kör nästan något för att avska spela. Men här är grått i ärvan, det är tjockt i ärvan och det suger ner i ur gråanon. Så det surmar och ganska smarräknar. Men nu är det ju så läs här vi lösen ur Ronavik att folk sitter överöver under tätchen. Och här är det fitta och falska långt att komma och som det kanske höra så är Michael Trommoslatter och det är hemma Askvarner som räknar att lägga botten här. Vi så någon erkänt Trommoslatter. Och vi kunde för hitcha att Linon vi har av skärmen och nu mannarna till hemmalinon NSOI. Och Taurer Thomsen vet du hur 5 voltstalon är Malmöver. Så har vi Jens Johansson, Johan Trost Davidsen, Froe Benjaminsen, Össur Dalbo, Clement Olsen, Åtne Fredriksberg, Einar Trønderjek, Paul Johannes Justinusen, Peter Knudsen och Barur Hansen. Och vi kan bara nämna hinnar som kunde komma in sättene till Andras Ganko som är Ekamanöver, så är det Per Langkort, Karl Lötje, Jan Marsten Mortensen, Peter Hense, Jan Julian Benjaminsen och Beethoven Hansen. Ja, Johannes Lettergon hålla i syndrom det här liget. Här har varit gott folk av Ponchnon. Är detta akkurat tar 11 du är vanta eller det kunde kanske bli någon annan? Ja, det kunde gott. Alltså Beethoven är av Ponchnon kan man säga nummer 24 och han är väl spalt med. Men det är ju ganska värt att vänjaren Backe är ganska inte ledande och kanske inte ordentligt funnit det rätta än och så häver han möjliga Arena Fjäll shot igen och det som är tutning men visst är till största Peter Knudsen så jag vet är inne kom då som har stjärnat skott men har haft ganska synd trubbel vi att vinna sig fast plats och Linus känner så men och där bidrar också och det är ju även när du går dronker så det är lika som det som är rock Backe har också kvar super och Peter Knudsen var som möjligen vet att det och så det laddar upp helt då. Ja, men nästa är Sean Torre Maldon och Johan Trost och Jens Johansson är i mig värde och högre menar vi väl
Kvaror, ja, och vänster menar vi Einar Trønderjæk. Ja. Och så är det Gustav Gerda så vi var inne ta spalte eftersom Gustav Søren står på att det står Froe och Paul Hannos centraler och jag inte väldigt känt helt det ganska vi tycker det nu. Och så är spårningen om och ta spalten nämligen Peter framför Tyre och så är spårningen om han gör så att Peter Knudsen för lyckas framför Tyre och av Mivötlen. Annars var det en lägelåte som Paul Hannos rökte kanske i fjör partvis så fyller ganska isen, ja. Vi går nu till det efter munnen till och så är så självande till att åttne isen blir runt imsa stjärna av att någon spårningen är om man för ut annan kanten efter ett man gör helt annat vi hoppas. Så som så över till att Össur, Dalbo och Clement börjar bara är det naturliga och som säga alla spelare mer centraler men kanske lägger han oss ut läna så ett vill han hänga det här. Så det är väl ska sålla så att det här kommer att ja, vi får så chans för att lägga hit att Udelinon happen och Henry Manneken, Tighter Mats Jesson är i Malmö. Ute är Magnus Eilsson, Jekvan Robert Davidsen, Brynjer Löversson, Daniel Johansen, Adrian Justinesen, Danny Søylo, Sander Jensen, Barstal Vartom, Simon Samuelsen och Tait Jakobsen. Och av bunchen är det så Björst Vitalis Mörsk, Sebastian Pinkel, John Fredriksen, Jekvan Kjell Notsen, Hjalte Djuros, Armor Olsen och Niklas Kroos. Jag syns inte att han är inte dansspelaren för att låta väl att han är släcker vid det. Så han är ganska att han är skatter. Nej, det är mest så bara att Charles Tighter för mål för Fredrik och så blir Magnus Eilsson och Val Barstal Vartom och i Myverne och Lyskiparen så har Jakob Rowe Davidsen han vill så högre och han Daniel Johansson han ska vänsterback. Han är vänsterback han spelade flera discipliner han spelade några vänsterbackar här börjar vi. Och så må vi så väl framför han av vänstra kanten. Så vet han Søyle och Trond Jensen lögre centraler i Myvötlon. Adrian kanske synte till högre. Och så är spårningen kring att man lägelåt där att Tait ska ha. Om man väder alla börjar vad det ska vara. Han häver ju kanske största potential och kanske spela synter ute och söjner och för att ha Roma denna han är ölen var fel så att det kan vara några justeringar är ju och så här ska man säga habel här. Vad fick ni alla går du ut? Jo, i halde dem. Armor var som kanske var naturligt. Ja. Så är spårningen men så är det Östland som inte fick nämnt ja. Men det kan ju Eisen vill han är för innan den centrala med vad det sa trenden som det ser ut nu. Och så är det alla som Tight och kanske Dan och Søyle som också vägna spela som alla bara resten ja. Och andra bakom så ger några spelare deciderar vid Vaimon eller där har alltså som en mer hängande där vi tog in och visa. Men en spänning som är ju visst ner det som Eisen det själva det här klammer. Ja, jag kan förstå det har vi till att bjuda Lorstar någon välkomna Eisen till hända ner testen med en NSOI och Happe som för att börja nu här i Ronavik här Sirmar men go fotbollsluchen där och här så står Bruksleie domaren Kari hade någon testen igång då från Benjamin Center bollen i spel i och Happe i halvan. Och här för så botten ut av vad någon av här målspark till Hato. Ja, Jonas. Ja, men det var det att spänningen snurrar i Eisen om Clement Olsen har skor 102 mål och nu har han spelat färdigt inte skor han ska ha 103 så är han uppe i Janstöv vid Jagvaborga till att attra ska vi spänning grejer men som vi tycker att en Søyle ner så Clement är främst och så är Peter Knudsen till vänster. Så Össur att han fyra Clement alltså mittfyra och han åttne är så högermänna och Paul Hannos och Froe så utleverat här som är där mest väldigt kända Myvadlaren Charlotte men annars passar det väl vi snackar om Arden att väldigt kända så där test som vi sätter ta. Ja, till Happe som har botten till Tait Jakobsen sänder han att göra skaka efter botten till Barstal Vartom för Romina vinner nu och lägger han långt ut i högra sidan Jekvan Robert Davidsen sammanspel vid Adrian Stevenson och finner Barstal attaren och han lägger han långt efter till Magnus Eilsson. Så är Barstal atter. Barstal sänder så botten fram där till Runa i Nagsjön heter Dan i Søylund. Så missar där bollen framme vid Brostein och han vill center om mot dominen. Abjörn röna få en atter och bollen gånger hötte nu han löter till Trond Jensen jag har betecknat nier. Spelar så till Simon Samuelsen så där Daniel Johansen in efter till Dan
Och Dan lägger han så åter till Barstal Vartom. Mion Vattler vid botten i brom till Magnus Eilsson. Centra Mr. Mejen. Simon Samuelsson tem botten ute vid sylinjen över. Tacklar över botten period till inkast till Habe. Och inkast blir så tidsen några meter in i NSO i halvan. Botten för om vi satt ja Simon in i NSO i halvan. Så får NSO gärna fätra botten till Clement Olsen. Så det bara Hansen och högra backen som färran. Och Johan Trost Davidsen som har livformar och har nu några år. Han åter och i Golon. Han otroligt åter Alin så NSO. Och så gärna bollen sänder framåter och här är Jens Johansson Hackrin Tide Jakobsen. Nickar bollen för fötterna när vi lägger bollen för spalter åter till Tor Thomsen och i malen och NSO. Så är det högre med igen. Och Bader Hansen hela så bollen sänder han in efter till Paul Johannes Justinsen. Och Paul Johannes Iveron till Einar Tröndajek. Och så är det Peter Knudsen som har bollen här av minen. Bollen för nu till inkast till NSOI. Inkast är så tidigt. Jens Johansson har bollen till Hin Miverjan. Johan Trost Davidsen. Vi är till Bar Hansen. Och Gajer så Barer räknar sig till bollen. Det gör fram till bollen. Så det Brynjar och slänger spelaren så happy för foten under bollen stack river NSOI halvan NSOI gärna få han åter. Så det är Jens Johansson som har bollen. Färran från Johan Trost som Elishi bara känner så i nu. Och så sänder bollen vid vänstra benet Iveron till Adna Fredriksberg. Och så gärna stått till Frau Benjaminsen. Och så hever Adna Fredriksberg finner kanske ett skump. Han ligger och syr utanför bollen och domaren tyckte inte att göra Starvis bortrörelsen här och att det var foton och klart är att täcka spel upp att det är inkast till HP som Simon Samuelsson täcker. Trent Jensen hever han. Och han sänder så bollen åter till NSO Järnar. Så till upper fair play och just ner att tackla på bollen åter från Havbjörn. Och så är det Einar spelar stått till Jens och kvarter Jens spelar så vidare till Johan Trost. Och han vill så alloppen av tajte och han tätnar stämmerna Orek var så näck för att tar missa bollen men tar väl resten en frispark i domaren frispark till NSO. Och ja är som Malmören kommen ut ur Prostheinon att vara parter av att ta det här frisparken. Det blir så Johan Schalver som tar det över om till Jens. Så räknar han sig framåt över bollen. Sänder så bollen fram av HP halvarna Össur Dalbo. Till strax efter bollen med här är Barstal och Barstal lägger bollen åter till Taito i Malmö och centrum spel allt för 1. Så är det Einar Tröndajek för bollen av brinkarna. Så är det Adrian som är på bollen. Stått till Barstal. Barstal har så bollen utanför Eknan Prosthei. Synder ut i högra sidan, stäger av, spelar bollen åter efter till HP Malmanen. Iverom till Magnus Eilsson. Och så gärna är det Barstal åter. Lite bollen fram efter NSO i halvan, men här var Anchen HP i någon. Så här är han Nevan hukt upp, tar igen center. Och NSO gärna på. Ja, spalter är det nu 5 minuter här i Ronavik och här är 0-0 mellan NSO och HP. Och jag vet inte Johannes som tränar kan säga än om den här testen 18 minuter. Nej, men det är också det är mer spel mellan kanske 16 meter. Alltså Berlin i HI och Röjna så ut men vi manglar att få ska man köra gång då i ta goda stövlar. Och nu kommer så en sån där frispark som kan ända vid en inlägg. Men det som är ganska sent runt allt det är att Danne Söyle spelar ganska som alla bara. Jag antar att det här var ganska tvär alla bara sidan jag bunchen mer naturligt alla bara. Men det är väl en Atlant och ut i isen. Ja, det är frispark till HP och frispark till tacka där och halvar i NSO i halvan är center ut i vänstra sidan. Och till Daniel Johansen som förra skjuta. Nej, han är och skjuter, han är och bra över och här är några spelare som är färdiga kopp. Ja, det är inte toast in i här och två att vi har förra ska man köra ränna mållägga till alla barn och så ställer man fyra och så vill helt det center och domaren lägger som mest tätelmatch på vägen och så stäcker han lycka och för fan. Så det blir glatt ut med spelaren här. Ja. Det är Tait Jakobsen och Johan Trost Davidsen. No. Nu ska ta tacka så mycket. Värre pedanta Rui här. Och den har så tjockt för över till nu. Så tjockt vattnar också vatten.
Så kommer bollen in 4 och ända så gärna skallan upp i loft och ut. Eller att rum backlinjen att det var hoppnarspark till Hape. Ja, så är en liten kombination, så frispark kombination ut jag vet någon här heter Erik Overstö där är en line man måste säga och att jag får lagt en fina boll till 4 som blir så stötar ut att så att det är Jan Trost la by me var en surgeon också på bollen och andra att de får så heter det hoppnarspark. Ja, hoppnarspark till Hape. Jag håller det Daniel Johansen som det var inte inskruva heter här. Han är ju vänstra banter. Och snära bollen in 4. Och bollen som skallar till Isländarna Brynjar som är högster, men han färdig ordentligt smäll i skallaran. Så ännu så gärna förra stäv någon, sända bollen från Amina. Och här är det Danne Söjlo, han kommer helt åter här att spela nu och kör. Och han räkar om bort till Via. Och så är bollen Amina och till ännu så gärna som har finnit han. Clement lägger han ut efter till Bar och högra batche, stäcker av och räcker millinjerna. Och han spelar så bollen åter till Johan Trost. Och Johan Iverom till Jens. Och Jens Wiare, vänstermejen till Einar. Einar åter till Jens och han glävar så så bollen för långa rätter och åter till Tor och i mål. Men så jag hade hoppläggaren lägga trust rymliga framåt i loften, inte högt press, inte högt men alltså rymligt högt så att Ronald inte släppa helt fram till ska man säga millinjerna utan att det skulle ska man säga arbeta för det. Ja, och då Lucas rymligt väl här till Ronald har inte ordentligt klara att sätta spel och ha på håll igen. Det kommer inte någon fram och så vill en längsändning och så är det mer sorts tillväl liksom ganska spiss på sjur. Där så finns det inkast nu framåt och Hape halvorna och får så spalt öppna Fredriksberg och Jackson men här ständer Brynjar fått något bollen för ut att ur Brostein och ut av Vattnon och inkast av Nutchon till NSOI högra mejen framåt och Hape halvorna. Och till åter öppna Fredriksberg som ska kasta in. Och NSOI tar en folk fram nu. Bayer Myvärjaner, Johan Trost och Jens Johansson är då av fram i Brostein och Hape. Allt det är bara en uteläggare omframt han som kastar som inte är farner in i Brostein och Hape nu. Och här kommer inkastet. Och Habjørne får så fister hötti under bollen och han får en för ut till åter ett inkast alla i samma sted. Jag syns långt framme och Hape halvorna nu och till en för Åtne Fredriksberg som ska kasta. 90 minuter farner 0-0 i Ronavik mellan NSOI och Hape. Åtne Fredriksberg tar inkast. Högt in i Brostein och bollen för så långt in och ända så av brinken av Brynjaren till Hape. Och han kippar så bollen ut till ett inkast av 3. Och här kommer så det 3 eller 4 eller vad det är inkastet ur högre sida. Jag synder attare nu än Janne och framvis Åtne Fredriksberg och han torskar bollen väl och virkliga kvar enaste för han ska kasta. Så mycket bort är det kanske. Och hesa för kastar han inte så långt in så har Björn få han ut ur Brostein atter. Men ännu så gärna får han så färdar han atter. Här kommer en god sändning in 4 och bollen ska över. Det var Clement alltid som la fram vi men här var Habjørne så skalla bollen ut. Nej, det var nog Johan Tross som kom svämmande här vid attarstång. Så sen nu är det Hotnarspark i Hinneborg. Ja, men det får inte inlägg inskruv här och vi söker Johan Tross det ger allt vi får färdra så bollen här men han har bara lyckas för mån får inte inlägg för Hotna här och spelar bollen lyckas som i attar öke här. Men nu känns så att Hotnarspark som är inskruva. Peter Knudsen, ja. Ja, vi har foten. Ja, ännu så gärna har haft det så här Deibollstövnar 1-4 och är det efter nu vi har spörs på inkaston och gärna gåva löten. Annars har det inte varit så lägg fram i och Hape halvorna här till Dysno. Och så haltar jag domaren är nökter vid det här håste grova folk här inne i Malnon. Här kommer så Hotnarspark högt när Malnon. Och bollen ska över i det. 1-0 till NSOI. Halter det Paul Johannes Justinesen som är högster. Jag vet inte om det var han. Jo, tar man det vera. Här var öjle folk här inne. Brostein och Malmar kom slash fram ett. Jag sucha till. Och nog så åtarna vill jag sucha till. Det kan jag bara bollen i nätet. Helt in vid strykerna. Gott Hotnarspark till NSOI. Och nu har vi haft såna kvar ätsökner vid inkaston och jo, det var Paul Johannes som fick han i nätet och 1-0 till NSOI. Här var väldigt rara gester att ha på halvan här till men så fick det här 5 inkastene och 2 Hotnarsparken och så brakt det. Ja, men så jag upp till Ronald Singon att det här nocka följt in runt om tight och tor i shortly komma ut i fältet här och så är Paul Johannes vi attarstånk här och hettar så Rattningen är mot tajta men tajta färpär lyckas som armen och bara bänta vi är inne i mål här men det visst vet är ju i ska man säga 6 minuter Hape och tar man ses det effektivt.
Ja, så det Hape som har bollen efter, missan, Paul Johannes Ferran, och så det Habjarner, Jekvan Rowe Davidsen till Trent Jensen. Sender som framme till Danny Söyle, men han röcker inte efter bollen och han får ut av backlinjen till målspark till NSU. Ja, annars har inte mål kom nu i hinner det så det är enda som vanligt har vi finns här vid Löchen. Ja. Och hindestner till så medlanda och skala här skala och kan vi spela alla destner börjar nu på tror jag. Ja, alltså Norge Väster och på 6:30. Skala och KOI och så är det Bestremer och Vikingur och Soringarna och hemma mot AP och igenom. Vi kan kalla det en botnus ganska. Ja. Så då Barstal Johape han lägger bollen åter till målmannen och Peter sänder sig ut i vänster så igen. Daniel Johansen hade under bollen. Så där så Dalbo prickar bollen fram där till ja, ända så gör den fått Albela. Jag kommer roll lägga sig ner för fastare bollen. Så det Trenter. Så det Adrian. Räcker inte in att vi bollen. Att gör Vojare. Daniel Johansen Ferran fått flera fram till bollen. Men här är nekver modlagar åt man så kör bollen ända för foten så Trent Jensen. Jag kan rolla högre med igen åter till Trent. Och ut efter högre med igen till Jekvan Rowe Davidsen. Och så sänder han bollen allängt fram till bollen så läser Tide inte röker efter honom. Målspark till NSU. Men jag också är för det var det gott att vi får mål till ja. Att det som är framan undan det här så Berlin vill vinna det är ju det men först och främst också man det ska inte göra det ska inte mål. Vi får mål om att det är och så kan de sitta inskruva högt upp i luften här. Och på den så upp och så switchar det här att en förstår kanske en runding förstår kanske Titus inte här och han färdig ordentliga fäder på det stiger botten lukas ut ur målna. Men det har säkert att landa vi snart något värre att vi men läggs mest till några motmälde jobb till då. Nej, jag hugger inte att jag hugger att Atlanta kör runt och vet han att vi gör alltså vi fiddla upp om som man säger in här runt om så Titus släpper ut det bollen och så lägger han ut i återöge här på Johannes och vis jag vet inte Jens eller det kommer in här och lägger första och på Johannes färs så sätter han i kassan. Har Björn missat bollen äknar halva ända så gärna räna att få ett kött alla vill här och onkel spelar väl lite chans spel helt fram och det är Paul Johannes som stinner mål så räcker bollen väl in i bröstet åter och så är det Peter Krosen och tar monte vidare mål åter till NSOI. Oj, gott arbete av Paul Johannes här. Spårningen är om Peter Röjner att spela onkel Leisant men han räcker sig ordentligt men han mindre väl spaltar på Johannes så att det är självande att han kommer dribbla så spelar han mitten med varje backar det är perfekt. Och ja, Peter Krosen färdig inte att Clement som kör väl passa över det här av jag vet inte om det Barstal eller vad det är men här skulle Peter ganska färdigt skådlösning ha att vara Lutens Buks och Atlant är ju fantastiskt ju här att spela men det är bara ungen att spela akkurat deras för när Clement är öle väl täcka över akkurat deras för här men det går ju snall upp ner till på Johannes brukar kroppen här kommer han har efter han vill lyckas bara Rister av och så spelar en väl ska man säga öle go Elving. Vi såg en lucknande stöv i hin ändan för döds så att jag går Rowe jag höger så ska lägga bollen lyckas inom med åter väljerna men sparskar för hasch så att bollen vill ut av syn men här så det perfekt med öle gott av på hans. Vi börjar efter Hotmans sparke och till näka vi att Trond Jensen ju happy vill ligga bollen han går väl ut. Jag har ju missat bollen här äknar halvan. Och tanka och så NSU hentan här möjliga sånt där kacknötter väl och vill jag ut här 1-2-3 så var det en Amanda Stöven. Och att det för tatt in under Malsson. Ja, efter hade det här samma som Janne och efter hade han spark hesa för det tight ju happy som är vi nästa stång och för skalla bollen ut ur Brostein. Jag tar lägga köra öle fått fram till så jag vet så hade man vara till Atlant. Ja, men det som trubbelagen är Ja, bollen vill sen sända fram till Brostein ju happy Magnus hade under bollen och så där Adrian som färdar ner högt som en bollen stöcker in i vattlen och här är Paul Johannes den första så är det Jens Johansson en lång sending fram och happy Brostein, jag kan Rowe hade under bollen och kvar färdar så. Det är Brynjar, vi är i högt som en Adrian och han för så en kott och till Peter Knudsen som kör han en kott och tar det frispark till han. Ja, vi vill lycka se att vi har någon spark när du satt ner till 8 frispark. Du må ha han ska man säga upp om främsta mannen tar jag någon spark mer och så är vanligt affär. Men för han inte kom så fälligt så avgrädar stövne här fram men först han inom här så blir det ju upp på. Oj, skriv sen det går Clement och sen för bollen vissar helt mot Brostein men så kommer där att tror att men här är stor misstök först och Jan tar en så gärna monte finns ju mål där har Björn spelar bollen bänt till en golan och här uppe att värre
Så tar Liva Löve farligt tappjarner och ännu så gärna hava bollen och Össur för till strax vinner och prickar bollen fram efter Atle Fredriksberg höger med sätter bollen väl för det klammet rum av få men här kommer Eisen Barstal ser väl att tror att det lägger sig ner och bjärkar stöven i här men det är inte klar i uppspelen och Happy ja helt avgör så jag det här att det åtne kommer det första ståan runna lägger in under klämt här men fantastiskt very well Barstal vart med för glis till lyckas fram om att bollen här och i stöven i Arden vet som klämt för att komma bein han jakar här 103 mål ner men här kunde ganska ju tight ständer faktiskt rymna långt ut ur målen och kunde han kör ganska givan det får gå till här han kör inte faktiskt Adnan Fredriksberg vi inkastar långt in i bröstet och HP bollen ska över upp i loft och för vojar in mot målen och helt in i måltagen och så där på bollen och så får Habjarne bollen ut ur bröstet Trönter Jensen för han här renner bollen fram i hina halvorna och renner Eisen bollen ut av Vättelnon och det blir en inkast till NSOI. Ja men att det är Peter Knudsen att det öliga gott ska vi säga öliga gott väl spela Peter Knudsen han ger inte för inte riktigt att Trönter näga på renner bara på så innan så att det är inkast som kommer här och Per och så där på han och så för efter och så kommer bollen fyra faktiskt en öliga god stöve här vi som för lagt han lite inte långt ska man säga eller framan fyra här så blev det ett skott av mål och alla helst väl mål men Ronald Schicker har vi 2-3 mål för faktiskt och 18 mål vi öliga vanda mig så då happen så för i allop och har tight Adrian Felter och frispark till Happe framalega högre med och NSOI halvan. Ja, här för en ganska nog bättre man och att det var så luktar lite där kanske en lite gol kanske är men domaren lät det gänga till det som fyrbild så att det här för ett man och fyra stäckar när en går stöver så hoppas för. Ja, och till så Daniel Johansen som för att ta det här vid sin vänstra foten sänder bollen också lågt in för den. Och NSOI gärna på bollen ut ur bröstet bollen ändrar chantan och Söyle men han får inte tämma av bollen och jag vet inte om det hela vattnet så vart det vi såg att ta i bollen med center att det lukkar som spränder ständer ur svörn att det är metingen av hur fer bollen ska ha och i sändningen så kan vi vända mycket det. Ja, det kan det vara att ta i vattnet i vatten så är det akkurat som vi friktion ta bättre bollen till att de lukkar som sparka herrar till bollen för att få han lukka längst. Han stäcker då han ser det ut. Ja, akkurat. Jag vet inte om TV spalt in men det är så kallt han för båda parter. Ja, nej, alltså men du huxar kanske har han haft en tvär pura ska man säga highlight där sändningar här men jag tycker det ligger mer ut hur konstruktion är kört här om man tar skriv ut och då så annars nu ett tema utför bara ta ratta inte gott nog så inne kommer inte det är alltså Ronald Schicker har flera fantastiska goda stöver här och att han mal ja så slöt naturligt att annars där känns det ganska som att han mal att har nere synd i vad det är som nu ska hända och Ronald Schicker när finker lycka som tan extra nästan oj öle raster att skapa goda stöv och vi hjälper ganska och skriver happy allring och så här. Jag kan roa till tight och inte frispark i domaren. Och så där Einar så vill bollen tackla ut och tar vi inkast. Inkast lämnar så Einar tar den in efter och så ska se där. Det tas om här. Nytt inkast. Och en boll är kommer in. Så ska det ut. Och här kommer inkastet. 20 minuter farner här Ronavik. NSOI adda 1-0 mot Happen. Och en annan mål kom ju i Örndeston och vidande. Och här är en NSOI inkast som ska täckas av samma steg. Till Einar som täcker det. Av Björn Fåan, Missan, Polianus. Att det är till Bar Hansen. Bara lägger han ett gör och så är Michelin känns oj och så för Habjörn står på bollen Daniel Johansen och så Tait Jakobsen rönnar vänta sig på bollen centrar han så högre med men finna ett lag kvar annan Habjörn nu när kvar skriver centringar men vi såg ju ena skriva centring känns så det var ganska mer Michelin en räddning som inte var upp det och den. Ja, men det är också mer att ta i Habjörn kommer och står vi här Ronald Schicker inte är ska man säga standardrätt då ska man kanske få sin mer på skjort ja jag spår men jag tycker det är ganska det man är center man att för Ronald Schicker har haft faktiskt och kan nå och så släpper Atle Fredriksberg åter till strax högt med en Narskas Brosstein och centran högt till 4 och klämmer till det här men här resten tighter är ute i Olaf där. Ja och så är längt utspark för honom men på till Johan Trost som tar bollen ner till han väl. Vi är ett Einar
ut efter till Peter Knudsen och Jakob Rowe ska komma mitt med han och signer och Peter Knudsen för det strax vänster med in. Så det fotla för att atra backlinna och Brynjer för att han och han efter och tar väl hoppnas spark till NSOI. Ja. Men det är alltså Ronarskinkar som är grejt om man har alltså. Ja. Det som börjar är ganska någorlunda jämnt. Vi har ganska lojt i vad hade bottnar sin mer och mer halvan i Ronarskinkon. Det är pura bra och alltså Ronarskinkar har skapat så mycket goda stöver att spårningen är om det kommer komma det enkelt att det inte har kan man säga gagnat bättre än egentligen. Men nu så står det att de ska för skora där. Ja, och här kommer han att ta den spark och Malmaren han får akkurat fingrarna under bollen och så är bollen som kommer ut ur bröststeinen och Dan och Söjl och sänder bollen i vrån. Teit Jakobsen för han här högst med in. Och lägger han så på till Adrian Stinsen. Janne Gavar Stöve snöjter en man, snöjter inte den nästa. Nej, ja, men halt det här blöver Adrian akkurat för ivrig. Jag tror inte min första tanke var att Teit spelar för höger så in här att han är runden akkurat han är 25 cm för långt innan. Att det var tepert men jag hade att så här för så var det ja, här kom ju Habjörn och en som där kunde finna mera på sjön men här var Adrian Weströver i Rengstöve. 22 och en halv minuter färden alltså förra halvleken är halvlien och här är 1-0 till NSOI. Och det var Paul Johannes Stinsen som skorade i att 9 minuter och NSOI har varit när vi att få andra mål i Eisne. Och inkast till NSOI och teker Einar och bollen kommer om natter och NSOI i halvorna. Så det är Jens Johansson som är lägger han in till Tor Thomsen i Malmö. Och han spelar så högt med in till Bar Hansen. Och Bar missar så bollen men han får så frisparkschansen här igen. Så med Samuelsen crusher han. Och så med Samuelsen är det inte nökter och ger domaren där och han vet att det kommer vara bättre och äntligen är det han skärper att här på slutet som men ofta när få att där är och heter och se domaren sina hjärtans mening kan färra gott kort för Brugamon. Och så är Masparch eller frispark så NSOI teacher och tar ett håller och han räcker inte bollen bäst bäst och bollen för ut och tar till inkastlabben. Men det ser ut det är inte något mål här det ena som mål kom här liksom uppvärmt till fullt eller alldeles när börjar klockan 3 och här har vi ett ena mål. Och så är det att det är så gärna som vinner bollen av Habjörn och Habby halva ner och så färda där att jag Dalbo så snuttar där väl när Habbe och här kommer så i sista löte Magnus Eilsson i mitten. Men vanten i Kärvan än så gärna vinner bollen åter andra bollen som var sig och så är det en litting ut av högra vang som inte är någon nej från Paul Johannes och bollen för ut och tar inkast till Habbe helt ner vid Hotnaflatche. Men alltså det blev vi näga det samma så Ronarskinkar är lustfärdigt att komma. Vi så har bara en 2 mot för och ganska få bollen och föra fram men så sista tingen ta och som jag ta ligger Elvin inte eller ränningarna för skjutar så Rengstöv på sjur. Men Ronarskinkar har väl Maisia så grejt om man emot det goda stövnar som Disney över på och ner till. Trönder Jensen jo har på bollen Meller han runt i här finner så Teit Jakobsen väntar resten och NSOI håller nu bollen. Hever framvis bollen chansar lägger han sig ut och vinner så igen. Här är Daniel Johansen så sänder han bollen väl in 4. Och helt in till Malmö i halvdel Einar som lägger sig ner och han får akkurat bollen borstar av Antala och ut av backlinjen så hever det Hotnaspark till Happe. 25 minuter farner 1-0 till NSOI och Ronavik mot Happe. Och Daniel Johansen jo Happe för utattacka. Hotnaspark. Ja, och ta välja som ska ta lossna som hon tar utskruva. Utskruva, ja. Och här kommer här. Och här är Paul Johannes inte avvanta Haxter en affär och stod av bollen ut ur bröststeinen och ut av vattnet och hever inkast till Habbe. Så i varje tann. Norra Ramali här i förra lunchen och Habjörn har också bollen och svinnar i halva nu. Malmö kommer ut ur Malmö och ut ur bröststeinen. Och hever bollen när Kamiskaj så Habbe halva. Så det är Magnus som fär han vänster med in till Brynjer, åter till Magnus. Räcker bollen från Amina, så sänder han bollen över till målmannen NSOI som avtarnar över teker bollen. Vi är i högsta med in, Johan Trost över bollen. Lång sändning från honom. Och akkurat till Clement och Clement är inne i bröststeinen. Jag har nu snöjer en man av. Vi är ett löser Dalbo.
Högra med till Adnan Fredriksberg och så är det flatten för det. Och bollen ändrar till Össur Dalbo och en har Björn mittlen. Nej, tar Liva farligt har Björn och en så gärna är fyra till fyra vanda Mikkel. Ja, men du ser stora månaderna att Ronaldskinka för fram efter så blir det vanda Mikkel nästan i kvarjar i ätsökna. Bollen fyra så att det är skott till Össur att han kontinuerar så vart det ut och tar Ronaldskinka tar var hit koncept i mål till Debalt där. En skruva men nu flyttar hinner och inte långt ut i fältet så ränner där in. Ja, här kommer det. Lycka vid närste stank och Brynjar i första bollen skallar han ut till inkast till NSU men nu är det långt att röva bollen. Adnan Fredriksberg ska kasta in. Och det är så och Halvar har i halvorna. Och här kommer inkastet längt in i bröststein så Habe och bollen vill så expedera över utåt till nytt inkast. Och bollen vill så lättare fram i bröststein så Habe ja in motor och Brynjar till Habe sänder så bollen ut från attratter. Och Johan Trost färg stämmer allt och missar han ut till inkastlaget. Inkast är färdig. Och Adrian Hevran till Trent Jensen. Habjörner här och så bollen ägnar i halven. Rekabinon. Röna att täcka sig fram efter bollen. Och så åter en av visst eventuellt skriv och sändning. Det var skussen ekvar vi då haft. Har få inte bollen fram och med och Habjörn tar missan alene. Och så är det åter Adnan Fredriksberg. Högre med. Och det blir till det att Habjörner släpper undan Hotnarspark i Hesfär. Och så spelar där fram efter bollen. Och så är det en stöva till Happe. Är trutcher för alla upp men Oj. Efter en god stöva men efter spelar det bara till motläggare. Ja, men det är väl månen av Ronaldskinka och Happen akkurat helt lite snyggt ser att Ronaldskinka är näckmar outgjort och näckmar än några grejer där utav ett härfärg och alla och finna det rött i allmänningen och finna rätta touchpunkt på alla här Happen är en tror mot Simon här att där inte måste man säga få mer på strula. Sista skulle skåra men kom till en inlägg kom till en målchans och här är den stora månen att Ronaldskinka för och Happen det är näckmar bit ut som Ronaldskinka tagga för sig där. Här är först och främst näck beinraknare till Habjörner Rakic väl på en annan som är när det jag kan ro i högt men släpper lyckas med om den första och så vänstra benet väl i fyra och Bottenberg så ska ut och bröststeinen ändrar till Trent Jensen starten kan miska sig så i halvan så det är Adrian lite så bollen in fyra och en så gärna ska han ut ur att bröststeinen och för färran så här toucher Jackman Rowe så där Brynjar och åter till Jackman Rowe 2-0 du var någon sån där. Ja. Och så är det Habjörner som kommer fram efter högre med igen och väl in fyra och till en så gärna som ska han. Bollen ändrar till Trent Jensen och gör det. Adrian Lanka till Rakabackia modläggare bollen ändrar till Clement och Clement spelar så från sig till Adnan Fredriksberg. Och Adnan är längt att räkna i halva och han lägger så bollen helt åter till Tor i Malmö. Och så en center Ryan utsändning från NSU i Malmö med att spalta väl av men det var det först och så en sera go sändning att söka till läkt över om och pom Habjörnar men Daniel Johansson han stack sig upp och han fick akkurat krutteln under bollen så jag ser att Adnan Fredriksberg inte spelar läser ena från 3 ut i Bornholm så då Simon Samuelsson jag Habjörn go sänd ja inte så go kortenet och jag har inte chanser till Danne Söjliga renna bollen upp. Jag tror att Dannes Höjle gör ju alla från Happe och det ser ut till att han häver stöv i ångsten här i alla nu. Akkurat. Så i högsta över vet du Habjörn här var två ska säga alla par sidan där vanchna och ja vi kompetensen alltså som är vänner spelar ju alla upp så det var ett Atlantis där viskat det inte ondalle för Jakob som standa 8-4 då vet han. Du Dannes Höjle är ju mer mivattlar än han är en allsläkare. Halvor tid med färden och 1-0 till NSU mot Happe. Bollen är av Mion Bötlen och Habjörner Hävan. Barstal Vartom. Paxar med till Jackman Rowan. Så det Trent Jensen. Och Brynjar Löversson. Så det Magnus Eilsson. Kommer från Mamina. Stäger av. Ivrom till Barstal Vartom. Barstal Ettiör till Jackman Rowan Davidsen. Så det är Adrian Stinsen. Han räcker bollen undan sig hotell till inkast till NSU. Ja, annars 6 tar skora i 2 som kör shotmål. Sak och Erlander han skor. Men annars ser och andra mål.
Ja, vi har varit här och vi kunde väl haft Ja, han kunde väl också trätt. ja, alltså och nu snackar det bara till Ronaldskingar. Det kunde vara fler i världen, ja. Ja. Kunde väl bara 1 och 2 jag tror också. Happy hur kanske inte ordentligt haft någon chans. Det vill omräppa att det blev en chans men ja, akkurat, men det här månaderna att måste man säga att här alltså Ronaldskingar skrappar att komma ner eller framme mot målen och här har Björn har varit alltså så tekniska fejler vid och ganska så taktiska fejler man tar skriv i avgörande till döms då man kommer ju en stöv 3 mot 3 och liknande ja och så gör man bollsförspel det ganska på en en som bara tar den där och tar blir då ju en teknisk fejl ja men här Ronaldskingar har öliga går emot till have men det har bara finche tar på ur som där kanske kommer till huxa sig har finche så åt där borde kanske finche på sur och till ofta så att du inte tar chansen är det alltså. Det kommer kvart att det kommer att tro att vi kvart det gör det. Vi får se. Hape hever så bollen nu, renner att bitchat alla upp. Där är ju högre med in och nu Jakob Rowe Davidson center Adrian Justinsen att stäm men här är så Einar Trondacek i höll någon kör bollen ut inkast. Adrian tar det själv till Trent Jensen. Och så där Adrian åter. Trenter. Stottar Sendegar Adrian högre med igen. Och Jakob Rowe om man missar bollen ut av Vattnon och det är skott lätt inkast. Framalia, högre med in, Einar så i halvene. Jakob Rowe tar det själv, att till Trent Jensen. Och han spelar till Adrian. Så där Trenter. Så där Brynjer. Iverom, Daniel Johansen. Så där Magnus Eilsson. Vad behöver näck folk Einar så i halvene nu. Spelar bollen samman så i mitten så för bollen skulle färra in i mitten här men bara Hansen var knapper och fick fätra honom. En lång sändning för honom framåt av vattnet. Hon får ut och tar inkast och har blir inkastet. Så budgetar upp att räkna i halva. Malmö sänder bollen i spel till Trent Jensen. Och efter gör högre med in till Jakob Rowe som är någon där och millinjen. Barstal för han så igen. Och Brynjer. Det var annars ett gammalt namn och vi har på Sunnetoy Brynjer med hästen Ruslandinger. Och så för NSO i åter i Allo och det är Oppen Fredriksberg som ofta är med som för till strax högre med in. Där sent ofta i honom bollen han finns han och en väl sändningen 4 och tajter upp i lofta väl hästsfär. Ja, tajter ju mot normalen här och det här är ganska för dig ska man säga loft under bollen för över så att tajter för riktigt att komma efter resten här bollen på den vägen. Kanske 8 för det kanske skulle haft en lacker så att det öle över in och så är det ju att man kallar en man ska ha en sån och häver en shuffle till det här. Men kanske inte så något luft under men så nu kan det Samuelsen till strax ju har på Amstra Vanche så in 4 och NSO är starkare i loftspel någon så då från Benjamin Sengenso för bollen ut ur Brostein och ändrar sig Brynjere. Och han stått till Adrian så är Jakob Rowe framåt till Adrian. Och så till Jakob Rowe för bollen visar in i Brostein för att backlinna vinnon. Och så kvar för så där Tait Jakobsen. Mål lukas som ut ur Brostein och vänta. Ständer så vinnon. Hebroa för att backlinna vinnon. Centra platt till 4. Och så Simon Samuelsen och han får det nete och nu är vi Hape skåra och Jauna till 1-1. Och vi nämnde det och Janne. Teker du sig out tar chansen att komma så kan det vara så bra att Hitler som annars inte får mat sätta stora kommer att tro att det och det är typiskt det som har hänt nu. Ja och faktiskt är det första för i disten och halv jag vi kunde se att Habjörn har varit jagna för att rymla gott alla upp här i höger så ja här Adrian och Jakob Rowe spelar sig jagna så kommer han att mot backlinjen och så är det möjligt kan det öppna gott nog mer jag tycker nu heter 18 ska gå och spela kommer han 4 så den så från backlinjen och skott lukas som att diagonalt återfra så räkar han gott att varje spelare in här av vännen men i halvtid är första all på Habjörn har haft som är ska vi se väl jagna först och i modul Ronaldskingar så har det undertagit 100%. 35 minuter Farner stövan är 8-8 och i Ronavik nu med NSO och Hape och det var Simon Samuelsen som är bliven en tan hotlaste målskytten till Hape. Det är det som var helt att han sa att det är var Farner som fotbollsspelare av Tuttenich. Men Åkersvägen är han enterfötter alltid nu heta första ja nu är jag och hesa säsongen. Apio lagt 8 för mot Sorengång. Är 1-0 till Hape. Ja. Så Rainer Habi åter och det är åter ut i vänster så men nu är ganska dömt Aron här för en spelare och Katli hade det Danny Söyle och Habi som jag sa inte vad hände här han tyckte det finns ju inte riktigt läntarna och
frispark till HB. Ja, men annars mål att säga att det är så att Havern har kan man säga tidigt mer iver utan kanske att det var skapat helt negomal och kan skapa så fyllt det ena som där så skor på men nu är mera spel och halva nu kör Ronaldsson Ja. så sista kvart 5-8 minuter. Ja. Det är rätt. Så kommer bollen väl in 4 och han vill så skalla över ut till Brosteinon och Jens Johansson alltid ett lag för det. Färran har björn på natter, här finns han natter. Jag kan roa, hever han nu. Starten kan miska så en så i halvan högst med en. Barstal, Sven Magnus Eilsson. Och så där Trönter. Att det till Magnus. Till Romina vinner nu. Reker. Vinstre med igen. Daniel Johansen. Bleitan botten 4 in i Brosteinon. Anje Färran Reilia. Patrik för fram vi. Ända ut i vänster så Peter Knudsen känner så i. Ser det 4 fram efter det. Adrian Atanonon så stackar där han. Botten vill lagt åter till Einar Tröntajek. Så där Johan Trost Davidsen. Till Paul Johannes Justinsen. Johan Trost. Jens Johansen. Paul Johannes. Och så är det Peter Knudsen för bollen missar. Ska så stänka i mitten här och så är det Össur Dalbo som räcker bollen utanför Brostein. Och Odden Fredriksberg. Paul Johannes Justinsen. Vinstre med in till Einar Tröntajek. Och Paul Johannes åter. Och så spelar han bollen framåt mot Brosteinon och här dötter så här blir här man var frispark. Och i halvtid att han färd också Istaisen i halvtid Odden Fredriksberg. Och det var nog Jakob Rowe som ska vara ute och signer här i tacklingsne. Frispark till NSO igen går över stöven. 38 minuter kvar när det förra halvlek. 1-1 mellan NSO och HB här i Löchen i Donavik. Anders Björsen Nilsen skorar och för samma mål som lägger upp framom mot Viking höstkvällen, ja. Så han kommer i en stimma kan man säga. Ja. Men annars så är det som lägger till frispark och Ronaldsson är faktiskt att de spelar öliga väl bollen så i mitten. Helt rätt för oss på den stöv. Jag vet inte om det skjuter eller inläggstöva. Man kan. Peter Knudsen lever på bollen som att för över 18 och så detta men här och domaren ser på igen och nu man får vita till Fro Benjaminsen och Tait Jakobsen som stöter samman. Och det var ska domaren köra det här. Kallsen gör några vita. Så för att klart att ta det frisparken. Och så kommer det väl in 4 och Baltrever ska över. Han är helt laser ner på själva måltegn och hesa för ja, det var när vi och det var Hotnanspark halvtid till NSOI. Ja, rätt på Hannes men alltså bollen ligger väl kan man säga det frisparken så att de ligger väl och spelar ränner in och så där upp i luften ner man kan inte komma ut och så kommer Trudgemans in här för på boy och punkten. Det tar bollen detta ner här. Ja, akkurat och det är ofta det man säger det var så nästa bollen lycka över som de första ganska. Hotnanspark till NSOI Peter Knudsen. Center väl in 4 och Paul Johannes sticker bollen ner här men har björn om att få han chatter och så ett underskott. Ett underskott men inte innanför ramen där. Men var det här så är han sitter. Ja, det är 8-4 mot 4 men det är det som är så spännande vi stay bollen där det kör allt in direkt som säger den första bollen när Pissvär switchar bollen kommer här högt in 4 och här måste så arbeta ut för på hans första lucka lagt han sig ner och lagt han ut till det är väl 8 som ständer här då. Och skjuter så efter mål någon till det där resten man då placera folk runt om visst det är så alla som man inte vinner första bollen så hur man placera folk så att Sandlucci för att få färdra till nästa bollen är att få eja. 4 minuter farner 1-1 i Ronavik. NSOI har frispark. Vi ska tacka stått samman om ärestandet så är det 2-0 till 6-3 i Sörvaj mot Norrköping Väster och 1-0 till AP mot Sorinkon och i Trondheimsvaje och TT så vidare vi inte om flera mål. Ja? Nej. Så är det HP Atter som regner och Danne Söyle fick köra Fätron här men NSOI har finchan Iber och HP i halvorna. Och här regnar så Clement alltid eller som att föra bollen vidare men det missöppnades. Bollen kommer åter av mina här för att två upp på skalla och Bayer få ilt över Alichante så är också hört och L i alltid att Johan Trost känner så över Annar och var hintajt så haben. Ja, det är en rymlig som så här när det är alltid Johan Hävner om att få bollen så jag till men vi får det väl åter och en ändå här. Och tajt är så foton åter men ja, så jag det
Ja, och tajt är Lucas Maurer som är första botten och det att men att det tar mig very chim Lucas ut ur ska man säga synnar position. Så vill han nöjt att göra ett annat för att vinna bollen. Annars sen bollen får boj han och Lucas som hinner sätta mat alldeles gång. Ja, men så ständer han och manglar röj här. Och tog göra så att öl ofta och säger ja, kanske kunde vi se den så hela tiden väldigt lägger att först är det framlevat eller här som långt väck från synostället där i väldigt stöve. Så gör det ofta ska man säga frysparka öl ofta. Ja, så är det spel på Tijan. Och Taurer hus och bollen och i mål och kvar händer han sänder så bollen över Happy Holmana. Här är Simon alltid Haxter. Skalla bollen framåt och bollen och nice ut. Inkast till NSOI. Barer Hansen ska kasta in. Han är 5 meter från millinjen. Tvåda bollen framåt till Söjlinjen. NSOI är missan i allt det össor som inte färre och kan bänta. Vi har till någon här i en Atlaje. Och han för ut till inkast Lappen som är TJ. 3-0 på 6 i serve. Ja väl, ja. Så här gång så strugande. Ja. Det var en bättre förra halvlek som Woman hade hitvalt över var här. Det här kommer kanske att du satt någon. Ja, korrekt. Och att den är destrumentlen här på här kampanjerna Tide Jakobsen och Johan Trost. Nej, jag hade Jens. Ja, det var Jens. Ja, här för Tide bara bankt ut och här är ja. Här är grund till att förklara några till öjla tydligt. Och kanske syndromet, det var inte ja. Stämmer för att standa benen och hoppa Jens kanske träcker ut efter och så rönnar lägga trust och vinna bollen så Jämna Fryspark och så vänder allt ska vara med vägen för Habsa vi kommer till. Så det där var öl ofta om ska man säga hade vi tar man några för fel och jag press eller vad det är va. Och det gör att Fryspark åttanta så att det är nej och så finns det. Så Dalbo för hade under bollen som nyer här inne i vikringen någon har Björn få han till tight så vi gör det till Adrian. Och han har hoa sätta färra, har Björn sätta färra till som kommer. Oj, Jesus pappa. Så gör Jens Lucas med push Fryspark och hattar rockning vi gör någon ja, alltså spåren är en chans här från honom. Ja, men alltså spårningen är alltså om alltså vi söker det här alltså han har bollen för där så boff bara mannen alltså. Ja. Alltså menar vi så kontaktar så är det rekord. Han får bara ett mannen där alltså två vet vi såg och de all någon nettopp som tight shirt har akkurat det så här Axel Lesan. Han har ju shot like han. Jag känner problem, men det är också mer i mundel tacklis när han tog för bäret. Man vill så kommer glöjande och röna för bollen och okej fri vi tog ankersvägna. Visst inte lite lyckas som att tracka sina ben allt det där, men han för bäret man. Och bara en enda mål och jag vet inte hur så svär. Och i min upptäck vill jag sagt att det har gått gott att annan lite att det går så. Nej men åter efter vanliga lagtøy. 1-1. Ronavik har på huvud Fryspark högre med igen framalleja och NSO i halvene. Och Daniel tar det. Center nær målen. Och boll han var där vi och NSO gärna fick bollen tur att Brostein och så för Dan Usain Adrian är det innanför Brostein. Här var Öjla nær vi att han snutte målmannen. Ja, han vantar väl skott här fram men han har fått skott och han prövar sig av och tar kont över returen som Ice får in där. Ja, så då ser man samma så skjuter mot målet med hästar för Bente Fönningen och Tore Thomsen. Ja, hatta var en god skottrunch att nej Daniel. Jag tycker att det är Öjla sports det så och Malmö rocknar så fyllt vi in till Champions. Ja, får Bjärge blöda till och Malmö vantar själva inte så det är ju näka vi är psykologiska spela mittel Malmö och skyttarna. Det var Malmö rocknar ut nej ett inlägg men skytte sig nej heter väl skott och så vad har vi med oss men sätta blöda en fin Bjärge för hans har vi kommit där. Så är tojen färden och vi skulle söka kvart här läcka att träet och Kjelte för att komma upp nu. 1 minut över lagt att träet. 1 minut över lagt att träet och bollen ner och Happy halvan. Brynjer centrar fram med till tight och han färger sig fätra bollen och så för bollen långt in efter bollen. Och ännu så gör han Ravan och till Barer. Barer Hansen atträtt till Johan Trost. Iverom till Jens Johansson. Och han sänder så bollen väl för oss här. Högre med in till Einar. Einar sänder så bollen framåt till Brostein och kvar ner. Och Magnus så ända bollen till Peter Knudsen. Och så Öster Dalbo. Och så kommer han börja i mitten och här om Reppe efter. Ja. Och skräck på skall Öster inte spela klämmet här.
Ja, det lukkar vi at åttara finnes jo mer på sjur. Ja, jag vill till det då. Alltså jag såg att det är Øyla här. god sending Ja, fra Einar inn i midtelen her. Otroligt väl fänga Magnus Eisen här. Ja, men så nästa boll till Peter ut till Ösika så till höger här. Så kan jag Jeg vet ikke til han Atle, han fikk det ikke billig. nej, helt enkelt, ja. Så kommer han sparsta sørsta her, han ser han lykkes her vel, og Brynjer er oppe, hatt under balten, og så er halvleker. Ja, men det hentet sin drakvar, jo. Ja. Altså, en så i var rotteliga, ta betra lie, først 20 minutter, så skåret her. Ta og i Paul Johannes Justinsen for at han malet en 20 minutter ferner, og så er NSOI sitter punkt av dessen, og ta så happy för skjutmål till 500 måste förner. Tostan är tar spekeliga vi har räknar vi och så är Destrum vill mer öppen. Ja, helt avgjort. Och Frysberg banst fram och undan Ronald som för alla Peter Tolver faktiskt bjärgarna här finna Bjärgar och så hin ändan att där och här halde blev ska jag hålla fast vid att Össur stäver att pröva skåta runt när ska till landa till höger för sig klämmer var pura blänker här och ska 5 meter från mål så rockar vi att han tangerar rekorden så jag bort. Men annars är alltid Destrum öl underhållande och till Ronald Skinkar som här var vi större månsteg i 4 underhåll. Det gick rum till Arne Hartman och kom 4 och fick tingen jag fungera, ska man säga spela fungera uppe i sista trinchen och jag hade vi skulle helt fram till Arne skåra att det är öliga gott sammanspel ute i Adrian och jag går Roe och så ändade vi en inlägg från här backlinja utifrån till Simon som skjuter och via en Ronaldsing in i mål. Jag hade Einar för att det var spalt ordet väl. Han har haft några goda stöver här där kommer mitten och sände för Ronaldsing och är stöver över Trudger mot Trimon här där. Men inte kom det namn där att få en möjlighet att borsta ut. Men så att han mål så är inte mer fryspartiellt döms det var också en runda god chans men ja, nu så jag vet så myndnar här alltså det är det mesta som är inne i Habbe Brostein. Jag vill säga att första 20 minuter och där senaste 20 minuter här spelar inte man jämnt då kanske ta senaste 20 minuter Habbe luckan att börja spela men annars häver ännu så i haft månaden här i förra läget så man till Jan. Så jag att ström ner Elvinchen här till han nu här skulle den kanske bära kanske pröva att skåda lagt han spekelt i motsatta synet det här och att det här så jag vet att han skriver Elvin kan det ser näckvar skriver så tänker sälja ganska från Habbe men överhöver ja, Akstovn här vi klämde han kunde prova att loppa bollen till kläm men det såg inte så gott inte som att det här får inte inte här men det här är fantastiskt välspel. Ja, här var det basta där kommer här. Att du fick en svärd här så var det mål. Ja, och nu stannar vi chans att hitta att mynten och så var det entertecknar här brotten från förra halvlek som vi såg Sherman här och tappar ju till att söka det nice på en läs och hemma så inne så kring bort någon och vi sänder han här i Udvart nice. Men det är ju för är det som alla gänga samstundes idé och som vi skilta Jan så var inte mal kom ju Atlantis någon åttan. Nej, så det sista jag fick veta att det var alltså 6-3-0 och Atmar Ferre skorade sista halt i Irlander och Sake skorade det förra så Atmar Ferre skorade sista och så Björn Nilsen lagt Apia 8 i Sranchvaje. Och ta ett att han ser så väl 0-0 av skala här kvar i spelar och här är det alltså 1 mellan NSOI och HB. Ja, vi färda att stäcka nu en löte och vi var åter om man så kött som så spelarna åter alltså 1-1 här och i Ronavik Paul Johannes Justinsen lägger NSOI att ta ut touchen på något och ta en 35 minuter var färdig ta Jana Johape vi malde som Simon Samuelsen Shade. Fint vid latamenten gänga vidare och jag vet att tonlager kommer ur Udvartnon. Vi vill att männa det.
Ja, så får vi det att vara åter här. Ja. Spelarna kommer in av Vötlen åter nu. Här är 8-1 i Ronavik mellan NSOI och HB. Och Shirai lägger iver om några skifting här fram. Ja, vi är i Ronavik nu till Sättna. Jo tack, vi är här i Ronavik. Nu Sättna halvleikar ska börja mellan NSOI och HP. Här är 1-1 efter förra halvlek och kunde vara lycka till att hitta så med 22 spelare som börjar Sättna halvlek som börjar på dista. Börjar någon timme så gärna. Och ja, NSOI kanske större grund till att ira sig om att här inte finns och helter mera posterior. Ser man om till i förra halvlek var det tar vanta mera lie och hatomonen likeliga. Men AP kanske mätte sig mot ända någon och så får det så checka så man vet att väntar nu tar vi färöver under sidan halvlek. Samma någonting sen underhållande förra halvlek var så nog snack tekniska vittler så tjå. Ja, men det är kanske isen till som är parster out så släpper hinner mota lopp och allt det blir väl cheap allt det försäljare. Men jag hade ju att alltså ofta en god det tittar nekva stöver är det ska man se framför målen och tycker rätt att det var Ronaldsson som var ölen nekva god stövon och ju har på brostain och har han inte så ölen men näka väl lugga väl. Och så spelar så finns det lite några vittler men jag hade själv alltså i mål till tävling annars var så jag så det var faktiskt en fyndest. Ja, och spelar i början och bollen är Amine, har Björn Havan, Brynjar åter till Magnus. Och han spelar bollen framåt till Dan och i Söyle. Så blir bollen tacklaver. Tight ju har beferran. Räcker vi någon ner. Bollen ändrar in i Brostein NSOI men NSOI är nu väl man här. Bollen kommer retur till Brostein. Och Paul Johannes Justinsen lite bollen framåt med inne och här är där hade man tagit om bollen och ändå ner bollen för ut av vatten och det blir inkast till NSOI. Och han tar Einar in till Froa Benjaminsen. Och så där Einar åter. Och åter Froa. Vi är till Paul Johannes Justinsen. Och han forskar sig ut i vänstra bord. Så samma spel vi Peter Knudsen här. Så det Einar åter. Peter Knudsen. Och lägger så bollen åter och hennes i halvorna. Här är det Johan Trost. Och så blir bollen lite fram och har i halvorna. Magnus Eilsson fått mot bollen. Och han kommer så ner åter här bak framan fyrjan. För så bollen åter iver om till Barstal. Och Barstal åter till Tait och i Malnon så är det längt utspark för honom. Och så för Tait Jakobsen till strax sätter bollen med här är Johan Trost och så kommer resten Dan och Söyle. Så är Simon Samuelsen. Och så en ska ju sända jag vet inte ordentligt vad Simon Atla är här men bollen ända så ju Einar Sönderjek var väl liksom en annan har Pierre akkurat innan till och så för att Tairas får ett alla spela här. Börjar kötta att finna väg på en annan och så rockar vi handa sändningen är han som spitteldansspel i hon är på hör och lång. Ja, men annars så alla personer som var faktiskt att spela kött och där spelar ska man så mot målen som motståndaren en större mån och så kommer en mot och lägger Lucas Matte från att så ut i mangen spela åtta läsare ut men han var längst och äldre inte var. La helt inte någon neft. Och så för bollarna kommer spela åter från Hape Malnon. Och bollen kommer så ner ända så i halvorna. Trönder Jensen sänder han så till Simon Samuelsen för han och Pom en motläggare. Och så är där kaffren där om bollen här med Vattle och han stackar det center här har Björn lägger så bollen åter till Malmannen och han lankar till på ena vägen framåt till hina halvorna. Och här är åter Johan Trost Taxter hade under bollen så där från Benjaminsen lyfter bollen i våra happy halvorna. Paul Johannes för han åter lägger han till Bar Hansen och så åter till Malmannen.
så ska sending från honom inte ska vara så än att den så gärna hava bollen varvad kort nämnt. Och så för Össur Dalpo bollen vid sär center Otna Fredriksberg stä och högra Vanche. Och han lägger han typiskt över om till vänstra benet och så kör han sig här skottfinterna. Hever fram i spalten. Så kommer bollen väl in 4 och han är 18-4 och Anchen röcker och han får ut till Maspark. Ja, lägger han Lukas med attar öche. Vi vet inte om Peter Knudsen kunde vara runden långt in mot backlin så jag kunde kort bollen 4 att för inlägg kommer här och så såg jag väl Peter Mynten här. Ja, det är så öle trubbel att det kanske inte är vi akkurat men himlen att det la aldrig just inte åt så fick han fädra bollen här. Maspark till HP och bollen kommer Ivra ännu så i halvan Paul Johannes Justinsen Haxter så där Brynjer till HP framåt till Danne Söyle och så atlar han bollen till tight men här kommer Johan Trost och lankar bollen ja Vandalai kunde vi se så tight inte färran och bollen över ut och HP över inkast. Och där blir det teacher att rätter till Barstal Vardom. Så är det Peter Jesson i Malnon, bollen kommer om Amina. Och Frau Benjaminsen lägger sig ner. Sava bollen att rätter till Jens Johansson, Ivrom till Johan Trost Davisen. Lång sändning från honom, Ivro Happy halvarna. Här är det Jekvan Rowe. Så är det Adrian om Amina. Paul Johannes vi hade honom, men bollen ändrar till Trönde Jensen Johape. Så är det Brynjer. Och Adrian. Så är det Jekvan Rowe. Vi är till Trönde Jensen, till Adrian Justinesen. Och så är det efter Jekvan Rowe. Brynjer. Vänder vi bollen, han vänder faktiskt, ja han vänder öppnar vid mot Eknomale, vinner Barstal, lyfter bollen i NSO i halvarna, öl i 8 lejan, bollen över ut och inkastar till NSO. Einar Tröndajek teker inkastet. Och han tvärde bollen i Happy halvarna, är det Brynjer alltid som touches, nej det Trönter, touchar till bollen för han. Och Össur att han når honom, han häver fram vid bollen, räker på tvärs av bollen. Och han för i mitten för motlagare här och över fälter och för frispark, Hege frispark på vägen. Daniel Johansen häver han här vänster med igen. Så det Magnus Eilsson och Brynjer, Löversson in i mikringen är det Dan och Söyle. Så är det Barstal, så är det Jekvan Rowe. Och så framåt till Dan som vi nekvar i Orske. Han arbetar bavon som man säger, halvon. Det här är inkast som han teker själv. Men han letar kanske en annan om det. Jekvan Rowe kommer fram och kasta. Spalter går over 5 minuter i setten halvlek 1-1 mellan NSO och UHP. Har Bjarne regna att Brodde Jöknon och högra vanche och så är Peter Knudsen fälter och det blir frispark till NSO. Ja. Ja, Peter Ferrer och Ver så teachen här att. Ja. Det var inte så stor och vant jag för akkurat här att så att alla vet och medparten har var som ska kommer upp på plats. Och så är det ändå så gärna sända bollen längst fram och Happy halvarna och jag vet inte hur det blir första av bollen till över NSOI så det blir inkast till Happy. Och Jekvan Rowe ska kasta inkast och det är så här gott och väl 20 meter från hotnaflationen. NSOI gärna har spelarna också längst fram i Happy halvarna för lyckas med att avmarska möjligheterna till Jekvan Rowe att finna en vilagare, men han har så en här till Trönde Jensen och han lyckas som flukta bollen på vägen från sig. Det blir nytt inkast det inte främre av till någon i som så igen. Och till åter Jekvan Rowe Davidsen Lishi Barnes och Happen som tar det till inkastet. Och han får lyckas som bollen åter skallar han fram av Mina, tight ränder att toucha sig bollen, ännu så gärna är utan om man. Och så blir bollen sänder fram av vänstra vång till NSOI och här får Peter Knudsen efter någon. Men bollen häver nog varit ut i Huxie och till nytt inkast till Happe. Så här är Shea minuter farner nu och här är fram vid samma stöva. 1-1 mellan NSOI och Happe och om vidande så är det heller inte näka mera hänt ära stäger. Här tar säljer på 36 som är av Sigurskaus långt nu vid 3 mål mot Onkon och i Sarvaje mot Nolcha Väster. Och annars var Appe framför Soriaisne ja. Så skiljer jag lämnat Anchumal Vera Skala i förra halvleken mellan Skala och KUI. Det skiljer jag lämnat KUI Vänjärn här i Finche. Jag vet att han skulle
flyta sig som man säger övertlen så han är väl motmalt några hölja och han tar sig om att Kajarne hilde sig eja ganska 1 och bäge 2 brottsförsk domaren och i behöver huxa att NSU är ganska starkare i loftspel så jag vet inte hur snägt har Björn Håbers och tajta svingar de alla tar det alltså flatt in 4 Ja, akkurat. Ja. Du ska så kolla baglin och så men här så är stående här är det 4 hoppare ska man se in i rundan om målet men så vill Elner så Daniel lagt åter om onchen vara. Så här kan man så se här ska man kanske run legend för sikta så ska han kroppar är ju så ofta att vi vinner den första bollen så är start och det heter Naskar Jimmer bollen från till de världsspelarna så NSU ja. Och så där de har run på placera och run och rockna ut kvar bollen kan detta ni. Ja, bollen kommer ner här och HP halvarna och här är Otto Fredriksberg och en spelare efter och domaren säger frispark till HP och till Daniel Johansen som heter här frisparken. Och tävlar så tidchen bollen är ju Malmannen som letar han i spel efter till Barstal. Barstal Bojaren till Trond Jensen. Ett gör vinstermain till Daniel Johansen. Så framåt till Dan i Söjle. Så räknar han på bollen, lägger han helt ut i borren. Simon Samuelsen, flatten 4. Och kvar kommer här. Ja, här var det målläggare, men Anchen var akkurat starter här. Har en röna vinna bollen åter och till att där halvtid igen. Adrian över han helt ut i Söjle. Och han är inte dömt ut i bollen. Nu är det Trönter som över han. Samma spel vi tight. Röna spelar han vidare. Så där Dan i Söjle. Det är synd så är till där likar bollen ända så en lång sändning över Happy halvorna och Malmö har Happy kommit ut och häver bollen. Och så är Magnus Eilsson. Och han spelar bollen in i mikrinchen till Trond Jensen. Lägger han och skakar efter till Barstal Vardom. Och vidare till Brynjar. Brynjar ivrom till Magnus. Magnus framan med över bollen. Så en diagonal sändning ivrom. Atlaran till Jakob Roa, men här är Peter Knudsen i mitten. Bollen är väl ute i inkast till Happy, inkast till Teacher till Brynjar. Och sänder så bollen till Simon Samuelsen spelar han första för vidare Atlaran till Dan, men han färdig stämmer allt honom och så en stöcker bollen ut av backlinjen och över målspark till NSU. Ett kort till färre och i sedan halver till efter audition. Kommer jag tro sig in att det? Det ser ut som en skifting. Ja, en skifting så nej, så är jag tror det var bara bär. Hästen är bueno. Nej, hade Per Langkort som in så här finns ju också några mer allvarliga bär lika näsa blå. Vi tror det viskar som om man torskar blå bevattens från det ut så som man lika också på nösna och så då vet. Ja. Det var klart men det var allvarligt inte. Ja, han så skiftar ut. Johan Trost Davidsen som nu är några år har varit livformar till HP men skiftar vi är åter till NSU här och normaliga är. Och så är gångbollen på vägar och NSU är lite i bra HP halvarna och så blev en HP är lite av vattnon och så är bollen korder ut här och fyra få grejer och han så slår ner till som spelar någon. Och är så tysk hur han är helt det. Och tar över han bitten om att komma in att mäta om stövna och så kommer det att det och Brynjar. Ja, kommer sin skaft nio här allt ja. Och det är inte närt den skölden att han färna men han kommer sin skaft nio då här så han coaching locklocknat. Ja, så Per kommer in och så han Per och Jens spalde ju vi kör med vem charge och Ronald så tar ju inte ska man säga outcenter. Men vi må väl gänga över om man får ett Johan Trost det får ganska synd mer av runten in här. Right? Så vi har alltid här på all som så men det så inte du Per kan man säga att Johan kom han spalt. Inte så näck. Två med andra stövnar hindes tar Erias akkurat så. Ja. 3-0 till B6 vi mot Norge Väster i Sörvaje och framvis 1-0 till AP och Transvaje. Och så är ner Anchumala skala kvar och Ebeströmer Wishinger. Och här som här spalter han säger jag minuter vi sätter halvlek. Spelar Europa till TJ här i Donavik här är framvis 1-1. Björn har bollen och till Magnus till Dan. Så där Daniel. Björn trillar bollen sina mitten och ägnar i halva och så där om man missar bollen ännu så är det lite tröst men bollen stöter sig fram i Brostan och Happy och Malmö färran.
Heitor i Habemalnon. Lägger botten ett gör ut efter högra med. Barstal färran. Barstal sänder så botten högt fram en så i halvorna. Heid Jakobsen, han ränkstad nu. Fryspark till NSOI. Jens Johansen. Vill attacka den. Och han sänder så bollen högt och längt fram och Happy halvorna. Paul Johannes färliga som krutteln under bollen så för Clement efter någon. Och Clement fär helt bollen inne och han fär han åter backlinjerna och så vill det ha spark. Ja, men väl tänka Clement där backlinjen och fär väl maximalt på slutet att han fär spaltbollen i fyret och är i Harper om han och täcka väl men då får det ha spark och man kan ska vara manglerande vi såg ju näkva ha sparken i fyra alla Ronald Charles Ronald Chico. Manda mig gå av stövsportsportion. Och där kände jag näck folk in under Happemalle. Det kommer Peter Knudsen högt och ner malen och Malmar färre men han får nog frispark i huset här nu är där Malman och Genka där och näcka ner. Och en frispark till Happemalle. Ja, men det är lika som det samma så där gjort ofta det har någon spark i kämra så här. Och här nägg lofton så detta ner och tight och käms ut och fär lyckas fingra nå men här och någon konkurrens. Men den kommer att det första i normalt. Ja, då kom det lite längre åter att då tight och det ganska skjut efter då. Jag syns längre ut i fälten och mot latta ganska. Här är han tattar på målet och han kan och tåra för ut efter den här. Ja, och här kommer så utspark från Hapemalnon. Bollen kommer Ivra NSU i halvan från Benjamin som första honom. Och så kommer bollen i retur om man att Malmö så happy kommer ut ur Malnon. Och färspaltbollen från sig till Tide så vi är det till Daniel Johansson så det sänder pingpong men Daniel finns han åter in i mikron till Rinjar och så för Paul Johansson står på bollen och han räcker på bollen fram en Brostein och en ghost av Jonon man får spela och skjuta och Malmö är färran. När vi att här kommer det kanske finnas mera på sjön. Ja, men det är att det han fär bollen så Axel renner från Malmö så han ska skåda beinen här och så blir det långt Malmö och vinkel blir minne och spel och varje spelare kommer att ta där. Ja, är det spårning med att ta shot out here 2 meter från Malmö knalla stav vänstra ben, ja. Tycker jag sannolikt för att du skorar eller du får en retur kvart är motiverat en större än att du får ut och blir öliga pushkör tar han kämplast så han får flera meter ut till vänster och är en skott eller Rainer skjuta. 20 minuter kvar ner. 1-1 framvisar i Ronavik. Har Björn missat bollen ut av vattnet. Inkast. Ja. Heitor är några träcker att lätta henne så bollen i Vatchkoi. Och jag menar vi han kan ju finna att det gott kort Arna visst jag här så tar vi stävst. Men inkastet kommer här. Och Bara tar det. Och så där Magnus Elsson får den under bollen. Och så får NSU gärna fätra bollen och ägnar i halva. Han ändrar in Jamalmannen och Tor Thomsen när akkurat att jag får klattnar och igen har en tight för tonna omdra. Han gick på så bollen i spel i bra happy halvorna. Och där får ju Reila Tamarald och någon. Och så kör Happy ett till frispark till Jakob Rowe han kör man och Kotler. Ja, så är man över så inne jag kör. Nej, här så ut så tydligt att han får in och det är Clement här inte snacka om. Ja ja. Så är det att det så att det är buff in i richen alltså. Han ska göra det inte bara elegant. Ja, i verkligen. Edla Berda frispark i plats. Vad ska ta det frispark kom på plats. Frispark till NSU. Och här kommer det. Åtne Fredriksberg väl in fyra. Och bollen! Åh, vad när vi och det var Öster Dalpo helt in i måltagen. Han fick lyckas att skalla mot målet men en mästerlig bjärging guys när Titor Jesson. Han har fan och inlägg kvalitet. Gaskan inlägg helt in om varje spelare så skimten kom in här och ja. Så vill det han ska skora här men så skulle inte ta för och fick skia det kom han nu så inte kom han vi tar man över till att Titor är kommen i stanchen och vi ser han fick skia han så det till. Jag ska så allvarligt där. Nej, men alltså jag blir också som att inlägg här alltså. Här kommer folk som inte att det är helt fantastiskt. In om världen så spelar den ut. Ja. Stotar eller kör och gör det på. Ja, att det är så där. Ja. Ja, att det är så där. Men hade så att en grund till att Habjörn skulle ansätta sig Jerry så first person här. Så det här var Åtna Fredriksberg visst ser det gå inläggen. Ja, och
Ja, och det tanke på att stöva ner det är så onödigt, va? I verkligheten så ger man dem möjligheten till att komma och kvart 8 utav 12 inläggen från 8 det är vandamil. Det vet vi, så det är synte farligt snär men nu släpper det väl bort ur här stövn med så fyllde vi tighter är en meter. Jag vet så inte halt inte att han kommer i stången att så det är möjligt att han nästa var inte oss men några andra som lämnat in attan för jag klämde eller på hand och skulle det ganska nämma vi jag vet inte men alltså inte alltid över. Men han blev så lite chans där inne i mål någon så jag vet inte om han inte är mätt att hålla fram. Vi får så chans. Kunde kanske finna så stöven åter här vi så gärna kanske här. Ja. Om man renner i stångarna. Nej, det är han. Jo. Ja, tycker vi hade. Ja. Yes. Så det är ordentligt kvar om man som man säger att det vill sagt en kruxfull impact det var. Ja. Jo, det hade jo så är det beinet så Johnson kommer in där. Nu ser det anfört där. Nu ska vi inte kan hade ju för det beinet så. Kommer det så Jens? Ja. Trackar han och han tar när kommer nummer. Det luckar vi. Ja. Ja, men det riktigt så att det var. Så var åtta landa så var det 80 kameror och ett stod bant upp i ändan Adam Nice, ja. Ja, det var kanske en händelig stöv antar jag. Leper på man och kommer länta så jag vet inte men det var en sorts man är mätt att ta fram. Jo, jag spekulerar först om det var på foter och så där och väl en tro att han la ju ner här först också stånd ju ganska knalla sig stånd men det känns inte men det så det enda som jag kan greja för här som bullet är att Jens kommer att tracka och hade ju något tolka. Men hotman spark till NSOI och till Arne Fredriksberg som ska skjuta. Och vi kommer där. Och Malmören han fär ur att göra bana vägen och han nävar så bollen ut ur Brosteinen. Och så är bollen färden ut här till nytt inkast till NSOI. Nu är det Mera Atri och Halvare har vi halvarna vänster main att det här inkastet ska tas. Att inskruv här och ta det kommer fram och lägga som fram och för avgrätt att man har bollen där. Och så är inkastet färdig och ända vi 1-3 till NSOI center framre. Einar tar det inkastet. Einar Tröntajek. 40 minuter för när det desnon 20 minuter efter. 1-1 mellan NSOI och HP. Och nu har NSOI efter en rö av när debbolten vi inkaston och hotnansparskon. Och detta vann så inte ordentligt igen in men tar i efter det här och sent han och Malmö har HP fär akkurat när han borstar av Vandalay. Men NSOI vinner bollen efter för jag och HP är så att leva vattnet att till så kött att ha lägga där under nytt tröst. Men nu är så bollen NSOI halvan bara Rainer att lyfta bollen framåt till Brostein och HP och Clement tar han väl ner här utan Brostein och har fått sparkan borster och så åtne åter centralt ner fyra och kvass i domaren. Han var helt yr. Har dömt för längst och annars skulle ha haft en urge attacker om det var brospark eller det var film jag vet inte. Det tog att alla ut så fyllt där inne. Ja. Men linje var bra igen allt. Så jag står man kommer i bollen. Jag tror mer så helt den sitter här. Ja. Men så står med på han ska inte detta en så lite mer helt fast. Nu är det utskjutning. Vad sker? Nej, nej, han inte. Nej. Malspark. Jag hade för att det var några minuter för att vara lagt klart trät senast. Det var det också stätchen. Ja. Så är det utskiftning annars så vara man. Malspark, tighter, taker, Malspark för happen. Sänder bollen fram Amina och här får han flyger upp efter honom men det blir så 8 le här att Anchen för efter honom. Inkast. Han behöver inkastet. Det är färre. Daniel Johansen. Så är det Magnus. Lite bollen framåt av vattnet. Och Dan Söyle för hötte under bollen med Färjus. Lyckas Bettan vi är ett land villagarna. En så är det här ju åter. Så kommer Jakob Roy i mitten. Och han björnar här om möjliga färg att mot alla upp. En så gärna kommer mitten att Örnsen. Och så åter har björnar. Jag ser pingpong nu. Och så det Brynjer jag har med bollen och äknar i halva till Magnus Eilsson. Ivrom till Barstal Vardon. Så det Trönder Jensen. Lite så bollen framåt av vattnen och Hantan rennar där inte uppåter och han får ut här och till inkast till NSOI. Einar
Hever inkast Atalea och Eknar i halva. Och han teker det till inkast i vänstra bordet. Paul Johannes lunch vi hade någon har på en åter. Norska sprosthanden kör en så och håller Danne Söyle som för vi har en ensamatler men han ränner sig en trånke här och spelar sig av bollen. Malmören Tore Thomsen och Fincha. Så gippar han bollen i spel. Brynjar Johappe. Hade under bollen ner i mine. Här är Paul Johannes till Einar. Iverom. Nej, har Björn kommit mittlen. Så för Adrian Justinsen till strax för bollen och högra vanchen. Reker vid bollen och centrar väl i fyra. Och så är bollen läser det här och Herman Kleja med över. Jag hade det var tight. Jag hade han Kleja akkurat Aren. Han att jag steg upp i här. Det var en tillviltalig Malmö-lägen till Happe. Men det blev inte ordentligt till en Malmö-lägen men det kunde vara det. Och ändå så gör det svär att spärna vägen. Färg alla patter. Ja, vinner bollen åter. Paul Johannes Justinsen. Vi har något ögon vid Brynjar. Han fär bollen visser. Sammanspel vid Atna. Vi gör det till Bar. Kommer in i Brastein med bollen. Gåstava skjuter och Magnus Eilsson i mitten. Magnus fär så tackskjeder bollen och spaltar han till Söjmen. Söjmen till Tide. Vi gör det till Magnus. Han spelar sig ut ur Tröstnon. Och så är det möjligt att färg i kött mot alla. Och Tröntor Jensen sänder han till Danne Söyle. Han fär tackskjeder bollen. Och så priggar han bollen all längt från sig. Och löj till Gaska och avkörande lötan ner. Ja, vi är öliga möjligheten. Omställningen spelas ju öliga väl på ut här nere i vänstra borg och så. Jag spår om Elrich från Trent ut till Vardadan. Skulle ganska li att gör. Så säger han lattar ganska tidigt men så är sändningen Swimmerna finna den där men Elrich är för hör. Chatta Anton ska så spela Swimmer Lesan i 16 minuter. Men alltså jag finns alla. Ja. Så gör Habjörn att frispark och Nakamiska så Eknar i halva och täber så är att Atne Fredriksberg ska ta frispark och så sända där allt fast fram mot Brastein till Habe. Och därför kommer nu. Lite bollen fram efter Atler in efter någon Paul Johannes är stod där han och gör det och så är mål! Och så är mål Jens Johansson. Nej, han är längst där. Han annars ett perfekt mål här. Ja. Perfekt och Frisberg Rottna att nu då kommer att sitta där för att säga att det är lite bollen på och Paul Johannes hackar in för Jens Puroles så det bollen och sitter där och så är kvar Jens mot linjen så sitter vi där. Och Jesus är bara chans innanför det här så för duellen här. Eller närmast där. Ja. Men vi söker hur vanta mycket till du har Paul Johannes som rycker upp om Atlar och du har Atna så sänder bollen här och han ränner in och nickar bollen helt in i 5 meter och så är det livsfarligt alltså. Ja. Ja, och så är det vanta mycket när det bollstövnon och jag har varit alltså kallt väckna rengstöv och ja, men jag huxar linje var öjla kviker upp i flatchen här så för där. Alltså han har pura voice ute men dags med inte tycker så det är så han som är långt väck från här. Det ser ut att han har tagit på backen där men nej, la men nu kör med domar här men ja, det var tepust. Att ta kunde folk med om själva vi är fram och ja, tepust var det alla för dem. Ett kvarter efter att spela. 1-1 en så gärna har alla som Mets nu här sätter halvlek och har varit sönder grovar efter den har Björn kanske. Så ränner har Björn och tar som Bayer jo har det är det sista träningen någon. Det är inte någon efter och det är inte någon effektivt för precis. Det var vi hörde ska man vi nämnda några för lag och det är var här eller det här är Björn jo har kanske stora mål ligger. Det alltid och kanske säger det i sätter alla ger att det spalt okej och det vet men det tar komma för att på målet då vet så börjar det få komma på en lätt landa. Lite snabbt alltså så måste man säga simplare allringar alltså så är det Pinkel som kommer in köpa. Man får ju det här. Det för det. Ja, tar färdigt köttboll upp och till Tait Jakobsen så stryker Jack Markovic. Och han vill fälter och tar vill frispark eller inkast till Happe. Ja, det ser ut Pinkel kommer in med vita två som har mål det här och det är väl Danne Söyle som är färden utan. Ja. Ja, och det är han som tycker att det är inkastet. Så jag shot like han här men någon cha Tait Jakobsen. Ja, men det är fantastiskt tacklingar alltså, ja. Ja. Inkast till Happe. Pinkel. Sebastian Pinkel. Längt in. Men all längt in. Tore Thomsen och tar han rätt sig upp och tar bollen. Så gippar han bollen längt över hinna halvorna men heller inte sälja gå utspel. Bara ut av vattnet.
Inkast till Happe. Jekman Rowe. Bollen ändrar till Adrian. Så sitter han fyra. Rowe att han når. Adrian prickar så bollen väl inom. Pinkal för vi ser. Goes över här. Han häver så bollen halvanka till och häver vi så nu. Ja, men alltså att det var en god stöva jag Happe. Jag vet inte om att det var rätt han körde och så när skott till värmal någon. Ja, man han kan röna härifrån, men han har nog Simon som spelmöjlighet. Så det Simon är nog så laser här med ett ganska tajt vi. Ja, okej. Ja, alltså akkurat där, men jag hade skjutit så kan skjuta. Han kunde lagt det då Simon så högre långa pura laser att dra. När mål någon och man skulle tro att det första till det de har bollen innanför, men han räcker inte målet. Och så Happe kan byta fra sig resten. Så det är en viss spänning och nu det är en 12 minuter efter. För efter cyklen här. Och för Lucas som är mättare kanske att komma vi. Men Happe gärna få bollen av en så gärna här. Det gör inte frispark helt domaren. En så gärna kommer tro att det stäcka Lucas som stövne. Happe gärna få bollen efter här han här av minen. Trenter till Magnus. Och han häver Anna golar åt honom och tar onkar chanser och Bottrum så center i hina halvorna Frank Pinkel. Nej, Parkans är Frank Pinkel. Yeah. Sebastian Pinkel. Och Bottrum svämmar center åter och fram till Vildarlian. Så har Björn så räna få att hemma hålla stövne. Så är det en sändning från Adrian i Rom instrument till tight och här kommer så en så är i mitten och han tätter så är Chelian nier. Så hade Björn till bara karanda bollen ut och spel hjälpte fram och så med samma så nu bollen utanför brösttegn. Och så är det Pinkel och så är det tight. Och han lankar till och här är det från Benjaminsen 4 och han sänder så bollen fraser. Och domaren kan ju stäcka spelen och har Björn sända bollen 4 efter. Och Össur Dalpo. Och han lyfter så bollen i 2 mot syften över Happy halvorna och har Björn får han så åter. Nu tvär nu man. Ja, nu man så stäcka. Ja, du ser han kan stäcka det. Man kan släta vara i världen så meter att det är inte så vanligt. Han har väl sagt att han är lyckligare och ja. Domaren metar så först att ta kunde för att stäcka distan kvar för onkel men lägga sig. Men han är så lena löte heter bara Hansen. Ja, han kommer upp och vinner en ska man säga luftboll där och detta är inte skarpt ner så länder ytla. Så just stöv ner från om vinner bollen så detta ner och ländarna och där då. 20 minuter efter ja. Ja, hur ser det här kommer inte mål. Nej, det är så omlock så fast. Smallet vi mål med det. Ja. Och han på 6:30 vet här. Gör det bara på en vägen. Ja, Smoltre bäst på 6, det är 3 på 6. Det är Seymour Wojcik 0-0, Skala KW 0-0 och så är det Sorengander och AP. Här är AP 8. Ja. Framvis. Oj. Så släpper Atner Fredriksberg och Jack Nonne väl för. Här ständer Magnus Eilsson högt under bollen. Så är det tight. Och så var han klippter, spelhjälter fram och så detta tvär är det. Ja, han spelar i hörnar nu halt jag center. Och gott kort till kvann. Det är Atner Fredriksberg som färdig. Ja, han får skott. Det är i luften jag frågar kanske vad han så gör det Fredriksberg. Vi får det här. Så Atner vill kunde ganska för Fredriksberg här. Men akkurat vad det hänt i här, ja. Att han var väl stöva som har fått kort för. Det här vill Atner ju ska man säga. Så som han vill fälter här. Ja, akkurat, men här så är det stöva framan någonting. Här Froe är och ibland då. Här kunde det färd till Rona. Och så för har Björn alla på tighter och så är att längst stöva. Ja. Det blir ju inte overlost ända så jag längst stöva kvar flyr vi över här. Ja. Och det är kanske inte overlost som kanske vi ser med hända så. Ja. Jo, ända så vi fick mål och det blev längst stöva. Och här kommer så folk för att checkas om och mäta om. Jesus. Ja, så till Vildalle kan det vara. Bottren stack för fötterna och Barstal och han kommer under han så läs att han måste göra självmål. Ja, då har tagit vi hade attlar så lite liksom. Han springer så är det. Jo, han attlar. Ja, alltid man hade inte var jag. Ja, alltså han har säkert att sparka väck vid Ottersjön men rägarna skinnar på nu lyckas snuta tajt om allt. Och så Rainer Happy att få en chans här men ändå så är det Drickvert här lägger sig ner och kommer 4 och så är det ändå så i Össur Dalpo. Barer Hansen. Inne till Atner Fredriksberg från Benjaminsen. Så Perradar och Mina och bollen och är Paul Johannes Justinsen. Och så en gång sändning på tvärs och så Öyle som spelar i detta och ändå så är det haltar fram vi så och så skjuter de bollen och man bara tar sig för det lite efter bollen.
Atter skott från Adnan Fredriksberg och han måste snart tajt och han får fotlar långt och för akkurat är han till någon han spark till en så. Ja, men skott är faktiskt otroligt. Han är lyckas som han är lyckas som standande på bollen. Fast känner för det. Han ständer och för Luka väl dreja så mycket gott och så tajt man levererar en gåva Bjärgik här. Ja, tajt ständer så mycket 8 le också. Det tog han akkurat. Hotna spark till NSOI och här kommer till Halda Peter Knudsen högt och närmal någon men domaren nu brukslabbarna vägen och här är Onkel tråkast och Onek vet la kvart över. Ja, men det är Rona som kan välja så lösna så måste stryka för att det bara stannar det inte halta och så tänker och får att det så färbar som bollen lov komma in och han får lov till att lyckas som leva sitt egna liv. 6 minuter efter av andra like to här vi löcher Rona Vøk där ständer jag någon 1-1 mellan NSOI och HP. Och Habi har frispark 2 meter inne i NSOI halvene ut i venstre side. Magnus Eilsson och Daniel Johansen här som bollen är. Det har Daniel. Så Daniel som ska skjuta. Lette bollen fram mot Brasteinon. Här är Paul Johannes som tjänar för ena rond i luften. Och Habi nu vinner åter. Lite bollen ut i högra sidan. Och så väl en 4 och här är Per Lankart alltid en kommer akkurat i mitten bollen stackar ut för att ha Björn Havan och till Jakob Rowen samma spel vi Trond Jensen Mailer och han själv han spelar bollen från sig Brynjar Heveran startar den kan miska så NSO i halvan att gör vi är vänster med till Daniel Johansen. Så lyfter han bollen in 4 och här är tight och här är de grannar bollen stackar här så där Brynjar och han får inte frispark här. Och så är det NSOI och så för Adnan Fredriksberg vi fotlare för fram efter höger med igen. Papjärn är att någon han reker och så för han in en bra stein och så alltid han bottren för bara undan någon och längt och han missar lyckas som Janwaina och tar väl spark till HP och inte något annat. Ja, kunde möjligt finns han inne och så ränner näck och möjligen öjligt kommer in i motor här och han hoppas ganska på att han kan få ett brottsparskar och fram till det Lucas men det är en sorts stöva här det är för Lut ja kontakt är och kommer alltid att vara Ludesynt det är inte bara skump på tandmatarna. Går 5 minuter efter av vanliga like då här i Rona Vøk det han ser ut som bara pastar ligga fram vi att stjäla segern måste jag sagt här att få ett segersmål. Det är ganska lite inte mer tänkt och inte NSOI men har Björn Reina Eisen i synnerläge tar i löjer är det. Men så gärna har vi sett här möjligheterna vid dig botten som där kan inte öjlarna tillvita. Som till dess nu tar det här frispark så blir allt så är det undantagsstövan så är det bara allt folk sent fram och så kommer det här som vi såg nu en liten framåt här där siktar till Paul Johannes. Det lukkar så inte här så för och kanske för bara botten ut av backlinjen nu. Ett laver frispark och tar vi målspark till HB. Så blir det en shifting Jorda Trätt för NSOI. Ja, vi fick gå angått det så här domare sällan när utluckar i det så vi har ju akkurat så vi heter vi på hör att jag kan det. Utför går ser Glamet Olsen. Man att vara man får hade det bättre väl alltid. Ja, hade bättre väl? Ja. Ja. Och Glamet hade för ut. Och så där Einar och NSOI med bollen. Så där Betwell som missade bollen så där tight och Happes med Hevran chaser spelar så frasar ut efter så igen. Jakob Rowe. Och Jakob Rowe om man missar bollen och han står just i sunna läge och så spelar nästa med bollen frasar till motläggaren och så spelar han bollen i center Skötesläst frasar och så en lång återläggning till målmannen som kommer ut ur Brasteinon. Barstal och bollen ut och Happe till Trent Jensen åter till Barstal. Och så lyfter han bollen ivra NSOI halvan här ständer Einar NSOI tar bollen ner. Och lyfter han så fram efter vattnet någon och så en sera go sändning fri till Öster Dalbo han för in i Brasteinon med bollen nu och så en tackling och här är bollen i mitten. Havas männer detta. Och i halvtid var Magnus Eilsson som rökte sina värjeskilte ratteliga väl och så är den och så gärna tar vinna bollen åter och herjoater. Det kommer fram med vänstra med och Einar en hova sändning fram till Öster Dalbo och bollen kommer ner in i måltiden men det enda så vi att ha på målmannen färran. Tvåiter han från sig. Trönder Jensen till Adrian Justinsen. Vi är alloppen, väntar. Åter till Trönt.
Så centrar bollen från sig ut efter högra sida. Här är Sebastian Pinkel i Varsmaneran. Johan Aneran. Och så ränner han så fär han skott och så kommer en annan med och så är det Trent över bollen och så skjuter han och han sitter! Hoppe har skorat till 2-1. Trent Jensen fick bollen in i Brastein och känner så i. Och han sätter bara bollen fot i nätet på stor ankon kommer ta mål Johannes. Ja, men Jögne Brott ur höger så gör vanda mitchen volten detta ut från till Trent här och han kelar han Luka så här första skott blockera det bollen på fötterna Trent där och så placerar han späk eller att han helt gå mål då. Player shot att han är på mål men han gör det väl. Ja, men det rullar väl alltså avgrat att skott där. Då är det ofta när vi färdas spelare där är ju 600 center panik och så ska det bara buldras till. Men här kommer bara han innan så jag bara lägger bollen i där och tar ser inte han och har chansen och Iver kanske helt till bollen där. Han vantar kanske att det kommer ett flatt riskskott knallhårt och han är klar att lägga så nu kommer bara en sån ordentlig behärska innan så jag och lägger sig snabbt i hantar så in. Men nu färda väl lugna allvarligt. Det står inte ju en dag det står över men nu bara runda sig lite näck. Ja. Knappt 2 minuter efter av vanliga like. Nu är det alltså 2-1 till Hapen. Och så får det bollen sätter fram till Simon Samuelsen. Oj. Att det får Harlet och hatta kamera beinbrott alltså så allvarligt det här. Okej. Och Barder Hansen. Ja, han tänkte gullasta så det ut till. Ja. Så man bara vana. Att det är öjläxligt. Ja, hatta var Simon Samuelsen, jag vet inte om han Jansson. Jag tycker det är rätt va? Nej, att det är öjliga. Vanta mycket spel. Ja, hade extra. Det rör ganska fjällat att Lloyd vi ska svinga beina allvarligt men här inte ju så han det här. Det var bara en enda mål och det var att få han i. Ja. Ja, men annars för tojen tar vanliga like när vi är ute nu och men Rockne har lagt nog snägga tre. Det har varit flyer stretcher. Ja, målmar jobb la title lunch. Det kommer väl en trutch mot Bever där. Men så alla utskjutningar kan ha så svär igen men då så jag hoppar en alla att göra en utskjutning. Ja, det är snarare höj och varm än John Fredriksson så ja. Ja, det blev så gott kors till Bar Hansen men han är av foten efter. Ser det till. Simon Samuelsen hastar det center men jag vet inte om det alla attacken var ut. Vi lagt en John Fredriksson ska in för det. Ja, nummer 6 i Kjelte som kommer upp. 6 minuter var lagt tror jag säger. Och det här skilt eller utskjutning jag tror inte kurs 6 där. Ja, nej, det är rocknar vi då för att vara när de måste för lagt tror jag. Ja, alltså 2-1 till Hapen och vanliga lagtojen är färden. Så botten center fram i Brastein så NSOI. Och Adrian hever han så högt som in. Samma spel vid Sebastian Pinkel. Och Adrian framvis. Atter till Pinkel. Helt ut i syne. Och så tackar där Trent Jensen vi. Trent reker sig på botten. Narkas Brastein. Fyra mittlen tvär målläggare av botten. Om han till några tulja för att göra sig här. Danser ju ner ut. Han får bara en ordentlig sving om här nu. Flatcher här. Och Flatcher till Detter. Och här blir det Vattra. Och ja, han får frispark på det. Ja, okej. Okej, ja. Men att det här vi har snackat om det förr och det till man får ovan när bara ställa sig alltså. Då ska man bara just handboll till 0 frispark i färdigt så skulle man väck vi har snälla. Ja, jag vet inte om det några är distrer och lite men här är så tojen färren men här spelar där så en löt jag tror att. Och 6 minuter längre tror jag. Nu är det så halva andra färren av time 6. Och så ska alltså skiftas till Johape och till John Fredriksson ska in och det är nog Simon Samuelsen som för ut. Ja. Nej, mål hindras så nej testet inte lät till. Ja. Nej, det är att det samma så 6 för Timo Malnar Väster mot Väster och nej så var ett god hjälp det var inte Galaxy 8 mot Epstein. Ja, men här gör det samma som där George Sainz. Ja, här tryckver. Anchen tror på att där men det kommer krupan från väggen och live shoot för sent och några tror jag. Ja, och här ska det ju sånt inte mål kom igen. Nej. Men det så gärna här ju åter. Botten kommer fram mot Brastein Johape. Och så är det
Bättre väl alltid. Vi är en till Var Hansen så sänder bollen framåt Brostein så Happe. Och här är det Magnus Eilsson, foten 4 framåt Mina. Och här är det John Fredriksen och det är så inkast men han är för rockna sig här Sebastian Finkel. Han helt har skulle ha ett inkast men det är helt i äldre skott skulle ha. Så hade varit sånt där borta av någon stäm för att spela på boll. Och så är det ändå så i och till Einar Minström till Peter Knudsen halvtid så det fotla fera stäcka så. Så han over in efter en god sändning efter här. Barstal slinker sig upp, hade under bollen. John Fredriksen, och är det så är Adrian Stinsen. Så Adrian Lydle Möller som har björn inte väl man här. Och så lägger han bollen lyckas med till Ärebilche. Och här där Pinkel och är det till Trent Jensen. Och så tar han Daniel Johansson visar sig fram till vänster och så en center skyve sändning så en så gärna på han. Från Benjamin sen med bollen. Centron höger med till Otna Fredriksberg. Höger med igen. Räcker inte vid bollen så till Betevel. Ja, det är Betevel som kommer in. Ja. För sure, ja. Så är det Einar Trondajek, Vinstermejen, Araka Millinjerna, så är det Per Langkort. Per Langkort till Bar Hansen. Och så lyfter han bollen fram mot Brostein Johabe. Här ligger där så och lurar. Här är Barstal Hackster, så för Sönder Jensen bollen visar, räcker ut i Suina Vinon. Och lyfter han så fram efter bollen men Eisen och Täv och Täv är till inkast till NSOI. Trutcher och en halver minuter färden av Tamo 6 som lagt det var då att säga. Här är 2-1 till HP mot NSOI. Och så kommer en sändning från NSOI fram mot Brostein till HP. Men HP är Hackster här. Och bollen ändrar till Adrian. Räker Vinon fram till Vattnon. Firomina Vinon. Erstatter Högström Vinon. Blir via Räka. Så sätter han Fera. Släpper fram vid till första. Och så är det att nu ska hända här alltid han skulle bara för rätt för här. Ja, Tora hade det gått här var en chans där bara för in. Det var fler inne i Brostein. Ja, akkurat. Jack ut på ett inkast helt under mål. Ja, hade så som hade tjejligt alltså. Ja, det är negativt ja. Ja, jag också detta kan man avskaffa via så det var bröda regler. Vad då tar man ger stingen här. Frispark vinner färdigt så slår man undan oss där. Ja. Det vet inte om det bara är som jag hade sagt men att jag så nu tänker irritera mig gränslöst. Dra en som blir förrjun eller att det är utan att vi får bort det. Det är förfärligt att det blir mer än gest. Jag har mening. Ja, det blir så gott. Kanske för Lee så för eller mening man ska lyckas som att drepa några sekunder allt att försälja men nej, det är förfärligt gest. Det tömt. Så är det inkast till NSOI. Och där har man en gåva minut. Måste sagt plus att läsa och läsa till att vänta gångterna. Och här är det framvisa Eknar i halv vid botten och Tore Thomsen och Finjan. Sänder han från sig till Otna Fredriksberg som kommer helt efter honom. Och en lång sändning från honom över och ha i halvorna. Och Jens Johansson kommer fram vid här. Trond Jensen är i mitten för att botten med här så Eisen Öster Dalbo. Men botten stöcker så till Jagman Roa och han sänder botten från sig men Eisen också ytla från sig. Han får ta och tar till inkast till NSOI. Inkast till Teacher. Betevel Hansen färdan. Och vi är en till Per Langkort. Så lyfter han bollen fram i Brostein Johabe. Och här är Barstal och här är Paul Jannos och tar detta och så detta flera och så säger domaren frispark till HP in i Eknon Brostein. Ja, då rullar sig kanske så övrig två så vi har tångla mitt i munnen och ta vita att har man kanske spela vad där så vi har haft mer tål och sen vi kanske liksom ner. Frispark. Ja, det är snack om va. Så de inte spelar. Ja, men det är att stövan är så som är Rona Singer fulla väl att han har haft den där testen nu i påsan och har bara glömt att det som på 4 så att för man kanske inte eka la Janwine och hon är short här som. Så är det alltså här 6 minuter som lagt över 3 farner men det är att domaren har lov att lägga sin 3 tar man eka med någon och han har lagt sin 3 och NSO gärna har varit framvisa en chans att komma 3 på Janlag. Otna Fredriksberg och botten ner. Så lyfter han botten framåt mot Brostein Johabe. Paul Johannes är här, stod han in, Öster Dalbo. Och så lägger Brynjer sig att av. Skjuter botten och man mot Mejene. NSO gärna får han atter. Och vi är en till Per Langkort. Så lyfter han botten framåt mot Brostein. Och Ange Ferran först syfte. Och Jagman Roe lyfter så botten upp i loft. Och så hockar jag destren i Brukslaver. Happy har vunnit här i Ronavik. 2-1 av NSOI. Och NSOI är vargarna så 8-1-0. Att han har 20 minuter. Paul Johannes Justinesen körde till målen. Och så var NSOI sett NSOI tungt av dess någon tag. Och hött och synar gilt möjligheter att öka till 2-0. Tog i själv. Och så spekliga kom Happy i desten atter och
tar man etna så att jauna till 1-1 ta och ett gott avlopp är byggt upp högre med och bollen kom in till Simon Samuelsen som sätter han i nätet. Och så här du sett nå halvlek, kanske jakta över jaunar ju så ett skifte så här till där truste en så gärna. Var det när vi åkte men så här i alla senaste en 30 minuter var efter vanliga like då ta ett nice tap på ett avlopp i det och bollen kom in i bröststein till Trent Jensen. Och vi är nog få någon behärskande skott sätter han bollen så väl i nätet att Malmören Tore Thomsen är en chans att välja 4. Och så läs ända i sin distren vi är nog utesikren till HP 2-1. Men annars så hoa ser helt kött runt och extremer jauna mot Virgin till sista måtte så det. No. Vi är det annars strunt. Ja, det var det. Vi såg här några hade punkt ur distren till som såg jag inte när. Och Habjarne kommer ut här och hälsa så någon avskåron. Ja, och så såg jag vid det var som att Males som kommer här ser smalare jag har ganska sånt där var som att nu hade Sebastian Pinkel. Nej, det är inte. Jo, så kommer Jakob Rowe vinner så tacklings nu. Här ända bollen så Trent Jensen och gott skott mot Brasilien. Ja, du Malmö har ju varit så som man säger till vänster för sig själva där och han har varit inåt mot mine. Och tar sig här Trent väl och så lägger han bara för att du så in han kom för så han är skivrat han är så att ska vi justera fötterna så att han får flott sig i rojat ska man säga ta vägen skott över lagt ja. Ja, men vad ska du säga samman om det inte i stottonen han är rätt. Ja, alltså som det hade av måndag ska man säga förra laget att Rona Singer här var så några goda stöv som de andra kom ju i och där inte gagnat det där och så här var vi det så ofta att mer än 1 2 3 4 alltså det är öle trubbel att det inte för ska man säga för betalt vi tar möjligheterna för att stiga över det och så är det öle ofta när att det ända gal ja så att jag tycker Rona Singer är öle chatter om det skulle bli som det blev att jag lägger där kunde man kanske leva sin vi men att ända vi en tap i här där för att det har varit grejt om man säljer i förlaget ja sen har alltid jauna sig lite sin där mer ja så jag mal kör runt omkring där och Titus Kultik möjligt haft han här där vill det nästan helt han kommer och armen och men reagerar inte nog väl på att det ja så mal jag har på här där skärmen här att det och hur så ja, lägg skrått ut och så är där och Luigi snägg malna skora i tar vi var ju konta där här mot på 60 ja. Ja. Men den kom. Och det är ganska väl där gör vi skulle helt lägga bollen flatt in emot till alla barn som någon annan för jobb där var det ska man säga smager och där så att ja det som så annars intressant är så att de mål som Ronald Singer får ska man så kallt och ja TT som kanske näck för att ta oss om ja. Ja det är så fyllt vi där kan vi öle långt väck men det som jag också att det är för att komma att ja men det är ju att det linje var puro han är flight upp på en väg. Ja, vad säger du hej var Asliot hinner det någon? Ja, jag kan ju för allt det vi spelar ju en 6 minuter ja, och allt är börjar lucka som samstundes så att det är super bjärgat ja. Ja, alltså 6 det vinner 3-0, 1 och Aje stämmer vi tänker och skala K 0-0. Och så tar vi så är Sirius Röjn och K i lucka som brotten till nu vunnit där inte där men tar oss stappt men nej. Och är framvis klart 8. Ja, vant det var ju 4. Här var det. Ja, här var det. Så ja, okej, för att det. Alltså tar man nekvar det ska man säga. Det tänker jag att de ska lite efter. Ja, men alltså ser man om till är det nekvar stöver i distan. Här händer nek det är fler spännande stöver i distan på vägar. Anyway, vi får att Jevast här vi i Ronavik och det blev alltså 2-1 till HP här mot NSU och en underhållande dista och i vis tror jag att Ronavskinkar håller sig ha grund till att Iras är inte rum att ta till tappenda distan till se över 96 minuter så har vi här haft nog månen kvart ganska målmövelikon ett spänt stöv vi veckor och ganska spela men inte större än så än att tar man inte knyta nåväl så kan det koppa in med och ta allt för det sånt där gjort det och Habjarne var så instrument att spela sig till några stöver och var ganska avgjord där utan för någon. Ja, men jag syns att det är Australien nu får allt om att resa till så väl i för alla ja. Det var så Ronaldskingan som var du vet. Ofta utan så gå stöv då. Men lite allt.
Så mål gärna för att det. Så är det så. Ja, det är snackt mål. Ja, det må man säga, ja. Ja, en man som inte vänner skjuta så mål, men så är det nästan väl teacher av honom. Ja. Alltså vi för att tacka för åkon här i Ronavik. Det blev 2-1 till HP mot NSO i Ronavik. Och så var det 0-0 av skala hin med fjörden här Atalie K i Vichajen. Och 2 sign mål kanske övertøyning av Eje. Ja, första mot alltså om det är första mot skora Viking Green skora nog för. Ja. Så det blev 8-1 mellan Ebestrheim och Viking. Och det blev 3-0 till 36 som vann grejen syr i Sörberge. Och sista distren var så och i Trondheimsveien. Vad var det att säga? Var det 1-0 till den där? Ja. Ja. Det i stått till alla distner fyllt oss till det. Alla börjar klockan 3 och alla är nu Littner hetta omfärger av och dagsens dister var som sagt här vi Löchen och Ronavik och henne färre vi nu är Jövast och tacka för Jokon. Sonne Merstein och Jans Jakobsen och så var det Hans Erik och Jasper som syrte för Minton och Graffiti Eisne. Tack för Jokon ur Ronavik.